Ja, då är vi igång. Med en ny vecka. Jag har inte fått riktig ordning på mina fönster här än. Mina fönsterglasögon eller då? Nej, datorfönster. Jaha. Olika sidor. Så. Ja. Kära Conny och kära tittare. Kära vänner. Mm. Det är fantastiskt att se den här utvecklingen. Och, även om det kanske ser lite mörkt ut. det Vi kan nog räkna med att den... Ja, ska vi säga... Eh, ja, en, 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 en styvmånad då. då. Så, så kommer det att... Eh, ja, det kommer att se mörkare ut helt enkelt. Jag tror det kommer se jävligt mörkt ut just runt barnet faktiskt. <laughs> ja, ja. Mm. ja, det är ju det. det. Men hur ska man exponera det här out. annars då? Hur skulle man ha gjort? Det är ju det. Det är ju det. Ja. Det är ju det. Mm. ja Ja, jag vet inte. Det, det... Och, och så här med fasit i hand sett i vidden på Alltså det här folkbildningsprojektet globalt sett så, så vet inte jag om det egentligen hade gått att göra på så många andra sätt. Det vet jag ju naturligtvis att det hade det inte gjort för så dumt inte den här planeringsdatorn eller de här planeringsdatorerna. Det är de inte. Nej. Och då hade det väl skett på ett annat sätt? Då hade det nog kanske skett på ett annat sätt. precis mm. Nej vi får nog nästan utgå från att det är, det är optimalt ändå det som händer. För det är frågan om vad mäter optimala mot? Mm. Och det är ju alltså samhällets långsiktiga utvecklingshållbarhet. Ja. Individernas utvecklingsmöjligheter. Mm. Mm. Och, och jag brukar ju prata lite grann om det här med UGL och grejer. Jag, jag hade ju en ganska stark antipati mot det där. Det kom ju någonstans i grunden då från den här mentala träningen då. Och så här med... Och sen kopplar man på det till gruppdramiska utvecklingsspel. Så tror tror eller ej, Alltså idag är det en artikel om det där i eh, Dagens Nyheter. Och det, ja, det, det blir rätt mycket läsande nu för nu måste vi börja sålla här. Och, och ja, så säger man, man måste ju läsa igenom den då. Alex Schulman kvala inte in idag. Han läste läxorna med sin son där. Och uttryckte sin ja, förfäran över skolans... Eh, pedagogiska inriktning skulle man kunna säga. Men det här med ledarskap kommer upp nu då och man förkastar helt den här, eller helt gör man inte, men det fanns bra och det fanns dåliga saker. Och de flesta tyckte det var bra, men hon, är, ja, hon tyckte det var ganska dåligt. Då, sådär. Men man kan väl säga så här, det är inte så mycket som fungerar, <kör> ska vi säga, utan kännedom om <kör> de här gruppdynamiska utvecklingsprocesserna. Men hon tog ju fasta på då naturligtvis att det här med det här var, var, var inte så, så mycket avstamp i, hon var då forskare själv då. Och det var en massa forskare som hade gått den här naturligtvis då för att bli bättre chefer och såna här grejer. Men eh, jag, jag, jag vågar påstå som vanligt Conny att det, det, det är jävligt tunnsatt det här med om man ska börja betraktelsen någonstans då. Och vad är det det handlar om? Alltså de här känslogrundande värderingarna det är ta med fan Ingenting som eh, man vill känna sig vid överhuvudtaget. Alltså, det är precis som att känslor spelar ingen roll i de sammanhangen alltså. Många verkar leva som om de önskar att det var så, ja, att det spelar någon roll. Nej. Det är väl därför de petar i sig massa alltså, jävla grejer hela tiden också. Ja, jag vet inte. Mm. Ja, det där är lite märkligt och händelse... Eh, Förloppen i vår omvärld accelererar milt uttryckt dramatiskt. Mm. Tack. Det kan vi väl utan vidare omskrivningar påstå. Och... Ja, det är ju inga nya grejer så det är ju samma. Det, med det är Ukraina, det är Mellanöstern, det ligger och bubblar i Asien. Så, men det, det blir mer och mer intensivt. Det kan man ju säga. <laughs> det alltså. kan man säga. Ja, det kan man säga verkligen alltså och Ja, det är väl en ny vecka då, om jag tolkar saken rätt. Och, eh, ja, det är den 30 september 2024. Och eh, Caroline fyller år då förresten. Jag såg det. Grattis, gratis, då. grattis Lilla hjärtat. Mm. Ja, ja. Men i alla fall så är det dags för ett måndags. Mm -hmm. så so. Det är dags igen och tar vi tag i, ja, tar oss själva i hampan höll jag på att säga, men ja, det kan ju... ja. Vi ska inte prata om hästar i alla fall. Nej, vi ska inte. Nej, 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 precis. Ja, ja. Eh, jag vet inte. Situationen i USA till exempel. Mar Marjorie Taylor Green. Som varnade för att det blir en uh, hamnarbetarstrejk. Mm. Mm. De där hamnarbetarna, de är väl aldrig organiserade i någon fackförening sådär, som är korrumperad? Inte som är korrumperad, nej men organiserad. <laughs> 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 ja, men lite så. Ja. <laughs> mm. Ja men typ alltså Skandiahamnen i Göteborg så det fanns väl ingen ja, ja. <laughs> Det var väl inga skojerier i den branschen? Nej det var svårt att tro. Jag <laughs> upptäckte aldrig <han det> några. <laughs> Eller bidrag till något. Så ja, det det. Ja. Nej det var nog ja, det... Ja, ja, det. Däremot vet jag, jag har, jag har en stamkund han jobbar faktiskt i Göteborgshamnen. Mm. Ju, på lagen alltså så kör grejer och så. Uh -huh. Men kolla då Säpo allihopa. Ja. ja det kan man tänka sig att de borde vara alltså. Mm. Och, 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 ja. Men det är ju lite grann att det finns ju korrumperade poliser också. Undrar det finns korrumperade säpopoliser? poliser det finns något annat är mm. det lite ja Nej då jag kanske lite väl med. Men, Nej, men ja, ja det är klart det finns. Mm. Det gör nog det. Det gör nog fan mm. Ja, man vet ju inte. Det blir i alla fall så att 85 000 sådana hamnarbetare tänker strejka från Maine till Texas. Och det kommer påverka då 36 hamnar och all import och export från Maine till Texas. Ja, det är hela östkusten. Också. Ja, det verkar ju mm. lite... Speciellt. Ja, det, det är ju... Alltså på den sidan, där ligger Europa. Ja. <laughs> på andra stranden liksom. Det är Europa mm. som ligger där borta på den sidan av USA. Mm. Det, det, det kan man ju notera. <laughs> ja. ja. Men du när man går i Atlantfart sådär, hur stor båt är inte det liksom någon... Det är väl en klassificeringsfråga också, vad är det inte? Där det? Det jag ska väl klassa det där, är det inte så? Ja, ja visst. Men det finns ju olika klasser ja, för Nordsjöfart, Oceanfart och, mm. och vad är exakt gränserna... Ja, det, det har mindre med storlek att göra faktiskt, än man kan tro. så? Ja. ja. Mm. Ja, Men det, det är en massa olika klassningar. Ja. Jag mm. tror det, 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 det är nog största grejen misstänker jag, är besättning i storlek. Mm. Det Längre det. du ska åka, desto jag större besättning. Så kan det vara. Ja det där blir ju spännande, en sån liten detalj. Mm. Ja jag vet inte. Nej. Nej. <laughs> ja eller vad fan. Jag. Och, och, ja vi kommer ju tillbaka oändligt många gånger. Jag har vi hur mycket som helst alltså. Ja. Jag har faktiskt ingenting. För jag har inte annat att göra än att kolla vad du lägger upp. Jag hinner inte med någon. Nej. Mm. Och eh, ja den här nytillträdande öbin då som tillträder då i morgon. Mikael Claesson efterträder Y-fronten ja, alltså. Mm. Ja, vad ska man säga? Mm. ja Det sker i vad som brukar beskrivas som det för Sverige allvarligaste, mest allvarliga tror jag man komparerar faktiskt, med fördel. Säkerhetspolitiska läget sedan andra världskriget försvaret måste nu rusta upp och det är snabbt. Jag känner ett väldigt stort ansvar och ett tydligt krav på leverans i Mikael Claesson och jag har ju flaggat för att jag tror att Mikael Claesson har lite koll på läget faktiskt på riktigt. Och mm, ja, nu, nu ja, ja, det spelar Som kanske fan. en mindre roll än så, så där. Varför? Jag menar, har man pridat för mycket och hit och dit så ja, då har man ju gjort det. Alltså, men jag har, jag har inte mm. riktigt lätt att se herr uh, Claesson i. Uh, han ja. ser inte så prideig ut och jag har aldrig sett honom Nej, en nej. Study, alltså. nej, nej. Ja, Min absolut viktigaste uppgift blir att både upprätthålla och en operativ aktivitetsnivå, eh, men parallellt också leverera på att konsolidera krigsorganisationen med det vi har här och nu. Och där tycker jag vi tar en paus och säger det största av tack för att ni hakar på det här nu alltså. Och nu har vi en månad framför oss som fan heter du, och det kommer säkert bli lite röra eh, till jul så kanske så där till och med. Mm. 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 Och eh, som alltid det största tack för går till Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se att ni hakar på telegramtjänsten innan vi tappar det där helt. Men vi, vi jag kan väl ärligt säga att jag tycker att det är, om, om det har varit mycket förut så, så vill jag nog påstå att det är rätt mycket mer nu i alla fall. <här> Visst, så kan man uttrycka Ja. Det är hur som helst inte mindre. Mm. Ryssland utgör det hot som Sverige måste dimensioneras i försvar för. Det ryska anfallskriget mot Ukraina ramar in allt vi gör, konstaterar Claesson. Det kan man också tänka sig, det stämmer ju i, i en del meningar. Så där, eller avseenden. Mm. Eh, när Ryssland kan vara redo att kriga på andra ställen än Ukraina råder det delade meningar om. Claesson tycker att diskussionen om antal år är ganska ointressant. Det är väl lärt oss att Ryssland är strategiskt oberäkneligt och oerhört riskbenäget. Ja men kan man väl säga så här, det är väl fint att man har insett att det ligger liksom i den militära doktrinens grunder, att det finns något som heter överraskningsmoment. Och det är, det är ju hoppfullt nu att klaserna i alla fall tar fasta på, på den delen alltså. Man, man, ja det är ju ja. inte helt fel. Nej det tycker jag <laughs> faktiskt. Att det är rätt bra att han säger så. Mm. Det, det verkar ha snäppat upp sig i den högsta ledningen. I ja, faktiskt. I alla fall. Tidigare har det ju varit så att de tycker att man med fördel ska ta information från Aftonbladet och Expressen och Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Och, och därmed får man en bra beskrivning av verkligheten. Mm. Ja, det kan man ju mm. kanske möjligen diskutera. För Sveriges del tonar han ner hotet om en stor markinvasion och pekar istället på krigföring med hybrida metoder som cyberangrepp och mot informationsmiljön. Men han varnar också för något som ja, blivit tydligt, inte minst i Ukraina, attacker med långräckviddiga robotar mot civila mål. Det är ren terrorbekämpning och den delen är vi definitivt exponerade för. Ja, det har väl framkommit någonstans att Sverige är någon form av... Ja, det var inte bara i covid vi skulle bli ett svart hål. Det var andra som tyckte att det var på något vis så att vi var en terroristinkubator eller motsvarande sådana här saker. Mm. Mm. Ja, kan ryssarna rikta den typen av vapen mot Sverige? Absolut, svarar då, i ett läge med tillspetsad eller eskalerad konflikt både mellan Nato och Ryssland, men också mellan enskilda länder eller regionalt. Claesson betonar att han inte vill skrämmas och måla upp ett skräckscenario. Min företrädare har varit väldigt tydligt med att krig eller en krigsliknande situation kan uppstå även i Sverige. Det jag säger är snarare en slags interpretation. Interpretation alltså, interpretation och, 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 av hur det skulle kunna se ut. Eller tolkning. Det är det. Ja, tolkning ja, är det ja, svenska ja. ordet. ja. ja, äh, äh, ja. Men ändå, alltså, det är lite fint att han gör mm. såna här grejer. Alltså. Det uppskattar mm. jag lite grann. Sen får vi se vad tygen håller naturligtvis. Osvuret är det bäst, men jag har en feeling för det där tycker jag. Men jag tycker ändå det är lite tidigare. Men han varnar också för något som blivit tydligt, inte minst i Ukraina. Attacken ja. med lång, långräckviddiga robotar mot civila mål. Det är ren terrorbekämpning. Ja. Mm. Och då, terror, då bekämpar man väl terrorister? Mm. Terrorbekämpning, det är att bekämpa mm. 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 terrorister. Ja. Skjuter man... Ryssland, lång distans, de skjuter till exempel ja, Iskander-missiler på svenska instruktörer. Ja, ja då menar han att de är utför terror och vi måste terrorbekämpa det. Mm. Nej, alltså ryssarna håller på med terroristbekämpning i det fallet. Ja, ja det tycker nog jag. Ja, det tycker jag, är jag också. Över han. Ja. Nej, men Menar han inte så då tror jag. Det är, ren terror det är inte svårt tror... att tolka det är så. Det, där. Nej. <laughs> ja. det står ju så här. Det är rent terrorbekämpning och ja. den delen är vi definitivt exponerade för. Exponerade för. Ja, det är vi är definitivt ja. i risken för det alltså. Ja men de svenska instruktörer håller på med... Så jag menar det är väl... Visst absolut, men han stod ju och säger det. det, är ungefär som mm. när, när barn handlas, då pratar de om en eh, formell stat. Ja, då finns det en Det är lite samma också. dignitet liksom. ja, det Ja, jag vet inte, jag tycker det här är tilltalande helt enkelt. Ja, vi, är, vi är alltså exponerade för terrorbekämpning enligt <laughs> våran är I alla fall gott att veta. Mm, jag menar det. Ja, Erdogan men, <laughs> tycker att vi håller på med det också, att vi ja, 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 och odlar terrorism ja, ja. över Gud och hela världen. Alltså. Ja, och vi har ju inte sagt emot honom på den punkten. Nej, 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 ju så fan heller alltså. Ja, äh, ja, han säger att Försvarsmakten har beredskap att hantera den typen av hot och, och, och det kan man väl säga, det är ju lite grann som Donald Trump, han vill ha fred bara. och, och Då upphör jag allt det här och det kan man ju säga att eh, om Försvarsmakten har beredskap att hantera den typen av hot, det vill säga att vi hamnar i märket för terroristbekämpning. Ja, det kan jag ju livligt föreställa mig att Försvarsmakten borde ha. Och, och mm. jag tror inte FEM ska plocka ner robotarna, jag tror att det är mera eh, själva anledningen till att robotarna ska, robotarna ska lämna. Avskjutningsplatsen alltså. Mm. Jag, jag tror det är lättare så. Alltså. Försvarsmakten kan ju säga så här bara. Nej, vi, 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 vi städar här helt enkelt. Alltså. Det är bättre Försvarsmakten ja. städar de tänkta nedslagsplatserna innan de blir nedslagsplatser. Så kan man säga. Så kan man säga. <laughs> mm. Mm. Kan man säga. Mm. Ja har vi luftvärn så det räcker? Då. Tittar man på det i någon slags matematisk teckningsmodell är svaret Niklas Erik Jesus, alltså nej. Det handlar hela tiden om riskhantering, men det kanske viktigaste är att vi inte ensamma, säger han, syftar på NATO. Det kan man väl säga så här, för att om det är så att det här är terroristbekämpning Ungefär som att man påstår att man håller på att rensa från nazister vilket numera eh, förefaller allt annat än oklart. Alltså. Och, Och ja... alltså. avväpnaren verkar också rätt givet att de håller på med. Ja, tycker jag. Ja, det, ja. Och, och då kan man väl säga så här om, om eh, Commander in Chief säger till eh, Ja... Jaha, vad ska man säga till den tillträdande ÖB då att eh, nu är det du som gör rättning mitt åt alltså. Mm. Och städar ur det här följande anhanget ur där Och så får ju ÖB och tre, tre fyra stycken till stå kvar där på uppställningsplatsen då, eller motsvarande. För att ta ett exempel då hur man skulle kunna tänka sig. Nu är det ju inte riktigt så det kommer gå till, går till men ändå principiellt alltså. Mm. Då, då måste han då så att säga i, i det här då. Han, han kan ju till exempel inte sympatisera med att eh, man går i Pride-tåget som finansieras av Open Society. Open Society har uppenbarligen utgjort ett hot åt gjort, utgjort och gjort angrepp på den amerikanska konstitutionen som den amerikanska militären satt att och försvara. Och det, det är ju liksom ett angrepp som, som ja den digniteten så det kan liksom inte en svensk öbe med i NATO säga nej till. Att, att nu ser du till att ta bort dem där liksom. Nej, alltså amerikanska konstitutionen är ju vad hela, hela saken roterar runt egentligen. Den ja. eller inte. Och utveckling. ja Ja, utvecklingen är lovväxling. Ja, och, och han syftar på NATO. Och, och, och regeringen vill att NIEWE stärker krigsförbandens operativa förmåga. Vårt uppdrag är att försvara landet och allierade mot väpnat angrepp. Det, det finns inget tempus i detta, annat än pågående form, det vill säga nu. Verkligheten alltså. Men ibland har vi givet logiken med försvarsbeslut och långa inriktningar på 5, 10, 12 år haft en förmåga att förflytta problemen behagligt långt in i framtiden. Det vill jag undvika. Det verkar klokt. <går> ja, <går> som vi bygga handlingsfrihet här och nu. Ja, ja det, man har man den inte här och nu, då har man den aldrig. Så det kan ju vara bra. Mm. Mm. Vi ska ha järnkoll på all personal. Materiel, infrastruktur, vilket övnings och träningsläge våra krigsförband har och till syvende och sist vilken krigsduglighet våra förband har. Ja, det är ju speciellt alltså. Han är 59 år, född 65 i Bankryd. Bankryd, ja det är Smålande. Ja, liksom. började sin bana inom Försvarsmakten för 40 år sedan och ryckte in som värnpliktig i Norrbottens pansarbataljon i Boden. Ja, han har haft en massa olika befett, be, eller be, ja, befattningar. Och en speciell grej är att han utnämndes 2013 till brigadgeneral. Alltså. Ja, och, och 20 till generallöjtnant och man kan ju säga så här det är knöligt nog att komma till, till generalmajor men, men att ta steget direkt till generallöjtnant från brigadgeneral. Jaha, är han det, ett steg där. det är fan lite konstigt på att säga för det, är, det händer inte alltid i alla fall. Det kan jag tänka mig. Nej, nej. Jag visste inte ens att det fanns ett mellanled där. Generalmajor där. Men finns det så general, förstår general, vi till och med jag att ja, det. Alltså. Det, det är nog ganska ovanligt. Ja, det där är konstigt mm. faktiskt. Och, och på en lättsam bok kan nämnas att som gillar att spela elgitarr i bandet Blöffes pågar. Blöffe liksom. Mm. Bluffens pojkar liksom. Ja, Jag vet inte. Det, det var inte det mest förtroende Givande den här artikeln. Jo, det, det var det nästan kanske. Kanske det är det. Ja, ja, ja. Alltså. Ska Försvarsmakten skicka färdigutbildade värnpliktiga NATO-insatser utomlands? Det är en politisk fråga att avgöra. Till den reducerade bataljonen i Lettland skickar vi i de inledande omgångarna anställda soldater. Och om det räcker på sikt beror på regeringens ambitionsnivå. Kanske får vi använda ett mer personalsnålt alternativ längre fram men som ändå kan bidra till den typen av effekter som NATO söker efter. Man kan väl säga så här, som NATO som organisation ändå skulle lyckas leva kvar, men då är det ju i så fall precis som det här begreppet som vi alltid håller oss med då, i nuvarande form och tappning kommer inte att göra det, helt säkert. det är helt säkert. Nej. Nej, det det är alltså... Jag har svårt att se att det ska leva kvar överhuvudtaget. Men fan, visst. Ja. är visst. Ja. Ja, men det kanske är praktiskt då när det ska städas ur. För jag kan ju tänka mig att det finns ju rätt mycket, om vi kallar det för djupastaten-folk då som, ja, blir jävligt missnöjda är... med tillvaron helt enkelt. Ja, visst. Det kanske, är ja, visst, det är klart. Ja, jag vet inte. Ja. Vi lever få se. Ja, men så ska det väl avvecklas antar jag. Ja, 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 ja. men det, jag menar det. det, ja, ja, det är bara ja. en fråga ja, Det kanske man inte ska det säga det. nu. Nej, nej. Då, det blir det inte, att... Då blir de här inte mera samarbetsvilliga och glada. Nej, nej och det, det är ju alltså mycket möjligt att det finns användningsområden kvar för, för sådana här strukturer. Så, så... Ja. Och det här med drönarna, det, ja, det hoppar vi så länge. Kan Sverige försvara sig mer än en vecka? 2013 uttalade sig dåvarande ÖB Sverker Göransson att Sverige endast klarar att försvara sig i en vecka vid ett angrepp. Sverker utgick från ett, en väldigt specifik situation. Krigsdugligheten är avsevärt bättre idag än vad det var på den tiden. Och, och samtidigt är det så att när vi backar bandet och ser var vi kommer ifrån är det givet att det finns mycket kvar att göra. Ja, hur dåligt det har varit då, det säger kanske någonting. Va? Mm. Ja. ja. Man kan säga att ju längre bak vi backade desto mer har vi att göra. Ja, faktiskt. Mm. Och vi kommer ett undan. Och I Japan valde man då ny ledare efter en korruptionsskandal då som Fumio Kishida som efterträdde Shinzo Abe. Ja, han fick avgå i alla fall och nu vart det en Shigeru Ishida. Ja, faktiskt. Och Han har varit försvarsminister och han tycker om att bygga modeller av stridsflygplan och fartyg. Ja. Han kallas för en militär och tak och på svenska är han en möpare, en militärt överintresserad person. Ja, jag vet inte. Det kanske är så att han är på plats där, var ditsatt för att eh, ja, på pappret eller utåt sett i vart fall eskalera konflikten för att trumma upp det För det är nog så att eh, det är nog inte bara den svenska befolkningen som måste snäppas upp ett par steg. Nej, Nej. det är det inte. Faktiskt. Han, han, han förefaller väldigt optisk. Ja. Ja, inriktad, så, ja, kan, vi så säga. kan vi säga. Precis. Ja, ur ett folkbildningsperspektiv. Då. Ja. Ja, ja, japanerna stödde både Taiwan och Filippinerna på olika sätt. Vilket har retat Kina. Ja, och, och den senaste månaden har kinesisk flyg kränkt Japansk luftrum. Kinesiska hangarfartyg har passerat mellan japanska öar och i onsdags provsköt Kina en internetkontinental robot som kan bära kärnvapen. Ja, det var den som ramlade ja. ner vid Hawaii. Ja, jag tror det var. Ja. Ja, <laughs> <laughs> ja. ja precis alltså. Mm. Ja. Och, och precis och... som du säger det är inte bara här som befolkningen Nej är... och, Nä, eller och, de, exempel, har ju, och de har ju ett historiskt arv, arv då med, med, ja vad ska vi säga. De har Svarta draken till exempel. Det är, mm. det är en militär falang då av den djupa staten i Japan alltså. Mm. Och, och den där har ju hållit på förr, de mördade in på Bingstone 32. Ja, har ju alltid varit mycket grejer och, och... Sen så ja, Var det en finansminister där också va? Som var inblandad redan vid rysk-japanska kriget. Ja. Så är det. Mm. Ja, det här har vi varit liksom en långtgående soppa och, och, och sen ska vi inte tala om då hirohito familjens amfimerordnar. Och, och så vidare. <laughs> det ett annat problem som Japan har är ju att de har en ganska... Och då menar jag det bara rent hållbarhetsperspektiv. De har en ganska gammal befolkning. Det kan man säga, demografiskt. Ja. Mm, och, och det är ju bra, men jag tänker mer i perspektivet att... Och, och, vad ska man säga? Det är inte de som är äldst som snabbast ändrar uppfattning om verkligheten. Så är det ju. Nej, de som är yngst har ju, ja, och... har ju knappt någon uppfattning. Så de måste vara lite lättare. Ja, ja, visst, ja, visst. Det blir ju så. <laughs> Jag med, har du Ja, ja. Oh. Oh. Oh, oh. De har sitt fortbildningsprojekt de oh. Man kan väl tänka så här, om samma jävla finansminister Takahashi då var med vid rysk-japanska kriget alltså. Med kurillerna. vi kommer tillbaka till dem nu. Idag också. För det kommer nämligen upp också. Mm. Och den här, den här liraren då, han vill ha Shigeru, han vill ha tillbaka Kyriljerna för säkerhets skull. Och, och att han inte skulle veta vem Takahashi var i de här sammanhangen det är helt uteslutet alltså. Är ja. Han som är en mupp ja. Ja. Och vem som bestämmer är det uppenbart därför att det är så bara att ekonomin styr politiken och bankerna styr ekonomin. Mm och den som sitter på mest information vet exakt vad den behöver göra för att hindra de andra och få som om. tänkt ja. Det, är... Det är så att säga en rätt så stark konkurrensbegränsning. Ja, ja. och naturresurserna ligger där de ligger ja. och behöver flyttas. Ja, och nu vill han, han vill, den här, Ishiba, han vill rusta upp den japanska militären och förändra Japans pacifistiska konstitution, som kom till efter andra världskriget. Och, och förmodligen så, så känner han till andra världskriget efter med den konstitutionen han vill förändra. Ja, och han, han vill även bygga upp en asiatisk variant av försvarsalliansen, NATO, för att möta hoten från Kina och Nordkorea. Som eh, sägs bygga upp sin kärnvapenpersonal. Eller arsenal, heter det inte personal? Ja. Mm. Och, men, men, och vem det är som har tillhandahållit då, och återigen i samma jävla entitet i bakgrunden då. De här, vad hette han då? Rumsfeld var någon annan brottar ja. Som rekryterade tjejnysan ja. Ja just det, var han Så. ja. Så man, han, fick, han fick in eh, de där prylarna i, ja och då såg det ut som där USA som Ja, skick gjorde det där då. Men vem fan var det som vem var det som fanns i bakgrunden egentligen? Vem var det egentligen som i Nordkorea alltså, Vem var det som var, hade fingrarna på skydds, var skyddsmakt åt de andra västerländska länderna? Det var rymdökorna. Ja, det var det ja. Det var det ja. Men de gömde sig på den de var... ja, Men det var rymdödlorna. Ja, ja, de var... var på den svenska ambassaden. Det var. Ja, ja. Mm. ja jag, vet, jag vet ju inte det där. Men, men ja, jag har koll. Du, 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 du har ju seglet till ja. havs. Sagt, ja. ja det har jag men ja. äh, faktiskt aldrig i Asien. Nej. Dit kommer ja. jag det och det här, det, kan, det här kan skapa nya spänningar med Kina. Är det meningen att det ska skapa spänningar med Kina utåt sett kanske? Jag så. Mm. Ja. Mm. Mm. ja. <laughs> Man ja. vet ju ja, aldrig. Precis, för Kina då genom utrikesministeriets talsperson på fredagen uttryckte förhoppningar om att Japan ska anta en objektiv och korrekt förståelse av sin granne och främja sunda, stabila tvåvägsrelationer enligt Neut Reuters. Vilket då kanske, man kan ju uppleva att det låter rimligt men ja, man vet ju inte. Kina är ju en hård diktatur alltså. Mm. Visserligen har, ja västerländska företag lite investerat där. Ibland till och med ja, mer investerat där än vad Kina har investerat i det det Ja... ja. Sånt händer i den här och, världen. Men, men så kommer något jävligt konstigt här och det är ju liksom att man bara... Ja ah, men då kanske det här ändå är lite planerat då. Då står det så här. Men Shigeru Shiba vill även se en mer jämlik relation med USA och har föreslagit att de amerikanska baserna i Okinawa som är impopulära bland lokalbefolkningen ska skötas gemensamt av Japan och USA. Det tros även skapa spänningar med Vita huset efter presidentvalet. Jag hade USA varit intresserad av det så hade det nog hänt för länge sedan. Så det kan man ju ja. nog tänka sig att det blir lite spännande. Men, men, men man skulle ju kunna säga att efter det här kan de säkert få sköta det där helt själva. Så kan det också bli. Ja. Mm. Faktiskt. Och det vore nog inte så dumt kanske? Nej det kanske vore bra. Mm. Ja, faktiskt. Prova och se. Ja. Och det här kan stoppa, det kan stoppa Harris även om hon vinner. Therese Larsson Hultin, en klassisk skribent för Svenska Dagbladet. Med mm. allt vad det innebär att följa. Ja, implicit också alltså. Ja, och det här, här är ju lite konstigt. Och, och nu har det ju glunkats en del om att det kommer en rätt så saftig Moab. Alltså mm. Mother of all bombs då. Eh, mm. Lagom till valet sådär. och det kan man väl tänka sig. Det, det kan upp man absolut tänka lite. Till, tänk ja och det behöver ju inte vara... Ja, jag kan till med säga att det är nog fan om nöden faktiskt. Ja det kan det mm. nog vara. Och, och sen kommer det lite små smaksättningar hit och dit med dd skiten och det här va. Mm. Mm. Sånt som intresserar som folk egentligen tycker det är jätteroligt att oh, frossa i. Ja, ja. ja. Ju snaskigast det är bättre rent allmänt. Ja. Det är ju som du har sagt förr de fastnade på det och de gjorde sig och så. Ja, ja, visst gjorde de det. Vem ja. fan var uppdragsgivaren? Ja. Är det, det Satt han på all information och utpressade alla världens eller, eller oh, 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 vad ja, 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 men fan, precis. Alltså, tänker man sig då att eh, den som kontrollerar telekominfrastrukturen Mm. Då, den som håller i transmissionen, alltså växlarna. Som växlar, Där alltså, all information måste igenom nu senare. Mm. Mm. <laughs> ja, ja. Alltså, det är lite mer sofistikerat med, med, med den delen nu och internet än vad det var på Lucky Lukes tid. Alltså när man klättrar upp i sina eller, klätterskor. I, i, eller få en stolparna liksom och sätta hos sig hörlurarna Två kabelklämmor va? Ja. Ja, <laughs> <KB> är <-klämmer>, <laughs> <Ja. laughs> <Ja. laughs> ja, den tiden är förbi faktiskt. Ja, nu sitter det inte, det sitter mer sällan, man ser dem förresten nu för det är de här avlyssningssnubbarna som sitter upp, upp där i stolparna och, och lyssnar med lurarna på och antecknar samtidigt. Det, eller är det, det är inte så ofta. Aha. nej jag har sett någon förutom på filmen. Ja, men lite så. Alltså. Ja, jättesatsning som en jättesatsning som Camilla här slå fram på onsdagen och, eh, här i den viktiga vågmästardelstaten Pennsylvania. Hela 100 miljarder dollar ska gå till bilverkningsindustrin i form av Ja, Skatterabatter för att skapa nya jobb, byråkratin ska förenklas, barnfamiljer får stöd och stora företag får se sina skatter höjda. 400 tunga ekonomer och policyexperter har gått ut med att de stödjer både programmen och Kamala Harris. Men det finns ett problem. Jättesatsningen kan bli svår att genomföra. Ja. Det var den biten också. Det ja. är inte bara att lova. <laughs> Det är bara löver och löver. <laughs> <Okej, va? laughs> Man är ju själv <laughs> <Jag lär över. laughs> ja, ja. För det ser just nu ut som att Demokraterna kommer att förlora sin majoritet i senaten och de övre den övre kong av kongressens två kammare. Och, och det är även om Kamala Harris får flytta in i Vita huset. Det här är den bästa kartan jag har sett på väldigt lång tid, sa Republikanernas ledare i, sen i senaten Mitch McConnell till Washington Post tidigare i år. Och, och som sagt, det är ju det där alltså. Jag tror, Visserligen är han ju gift med en kinesiska, eh, då, det, det, och, och hon har väl kanske en, vad ska man säga, social legend, eller social historik kanske men man kan förenklat till att säga. Mm. Men, men, men jag, jag vill nog påstå att hon har i alla fall en social legend. En, vem som har gjort den här, det är inte det. Det finns en historia om hennes liv. Det finns en story om hennes, liv. Story om <laughs> hennes liv alltså. Och, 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 är och, och, fråga, på frågan och är ju liksom om, om, om... Visst, de är jävligt dåliga underrättelsetjänsterna alltså. Det är de ju. Ja. Det, det har vi konstaterat. Vad ska vi med dem till och allt det här. Men, men, men ja. samtidigt så här. Men allvarligt talat, alltså när... Ja, en senator ändå, det är ju inte fan för fan som helst i USA. Alltså. Nej. Och, och, nej. Nej. Inte och, och, och en... nog med att han är senator, han sitter på en tung Men, post också. Och ja, ingen... ja, och, och liksom i, i, har man bedömt från säkerhetstjänsternas sida och eller sida, att det var fullkomligt ofarligt att han hade det här i, i jag vet inte. Eller var det för att man visste att den djupa staten finns både i Kina och USA? Kanske så skett man i det? Jag vet inte. Men det, det gör ju ingenting bättre i sådana fall. Det talar ju i sådana fall någonting om vad underrättelsetjänsterna har för förhållande till den djupa staten. Vilket för all del då... De... Ja, de, i, de har ju bara två alternativ i den här frågan. Antingen känner de inte till det, då blir de underkända. Ja, Eller så ja, godkänner de, de. det, då blir de också de kända, ja, så. <laughs> så, Vad ska vi med dem ja, ja, Men, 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 men vi, vi, vi går vidare med gamle Mitch i alla fall. Då, sådär. Och, ja, det här, och han tyckte det här såg jättebra ut tidigare. År. Ja, men Jättebra för vad? Mm. Mm. Men det det vet, alla, alla vet ju att han är emot. Donald Trump och det sa ju Donald Trump från dag ett liksom att han är en riktig förrädare. Och hej och hå. Och, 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 ja. och vi har, men vi har sagt också att det är ju så att några har till och med offrat sitt anseende och renommé för att kunna spela det här. Till exempel då vicepresident Mike Pence där. Mm. Verkar så. Ja. ja. Det är klart ja. Kommer det kommer vi bli återupprättat naturligtvis. Ja, Garden of Heroes kommer nog vara en grej, en ja, no, några, måste, ja. några måste offras sig på vägen. Här, så är det, bara... ja, det McConnell syftar på är att hela 23 demokratiska senatorer går till val i november jämfört med 10 för Republikanerna. Och eftersom Demokraterna just nu har 51 platser mot Republikanernas 49 så räcker det, räcker det att de vinner i två delstater för att ta kontroll. Vårt mål är att ta 51 platser. När du har 51 platser styr du Agenda, fortsätter McConnell och, och menar menade därmed att partiet kan blockera och, och stoppa lagförslag de inte gillar. Mm. Som till exempel den höjda bolagsskatter och sådana grejer. McConnell kommer förvisso inte att leda partiet i senaten nästa år, men ja, att både han och republikanerna är skickliga maktspelare visar de med all tydlighet 16 där när, Donald, eller när president Obama hade nominerat ny domare till högsta domstol. McConnell vä vägrar att ta upp eh, det hela till omröstning med motiveringen att det skulle hållas val samma höst och att den nya presidenten borde få tillsätta en domare. Det här är ju sådana saker som man ska nog eh, ja, Innan man kritiserar, då måste man tänka lite på det där alltså. Även om det står i, på, i varenda amerikansk publikation eller eh, mediekanal att han är en riktig skitstövel och värdelös och så grejer. Så nettoeffekterna av vad han har gjort får man nog titta till också. Mm, exakt, det är ja. ju det liksom. Ja. Mm. Och sen också, jag menar ärligt talat, när de skriver att någon är riktigt jävla dålig i media, då <laughs> är det dags för att börja tänka tvärtom. Mm, mm. Ja, problemet i alla fall ur demokraternas synvinkel. Titta, hon har lärt sig det ur, sy, ur en vinkel. Alltså, titta vad fint, ur demokraternas synvinkel. Ur demokraternas syn... Jag kan läsa det tio gånger. Det är inte så ofta vi ser det. Det är ovanligt faktiskt. Nej, <laughs> ja, det är vanligt med I alltså, ja, alltså ja. Ur en vinkel och eh, från en punkt. Mm. Mm. är att Det kommer att bli svårt att behålla makten i senaten efter valet i november. En delstat kommer i det närmaste garanterat att gå till Republikanerna, vilket skulle ge dem 50 platser i West Virginia. Och Delstatens senator Joe Manchin ska gå i pension och han är en före detta demokrat som blev oberoende och med tanke på att Trump vann West Virginia med runt 40 procentenheter, såväl 16 som 20, är det svårt att se att en annan demokrat skulle göra om Manchins trolleritrick och vinna där. Ja, nej men ja. Det, det gör att Republikanerna bara behöver vinna ett säte till från Demokraterna. Av de övriga 22 som de försvarar så kontrollerar Trumps parti senaten. Störst chans har man i, Mont har de i Montana och Ohio, de två delstater som har en demokratisk senator, men där Trump har en demokratisk senator, men där Trump vunnit med stor marginal. Men även delstater som Michigan, Wisconsin, Nevada och Pennsylvania kan få en republikansk senator. Det är alla så kallade vågmästardelstater, där båda sidor kan vinna. Ja, okej. Men vi låter Therese hålla. Mm. Ja, ja. Ja, stackars lilltessan här. Vet du. Ja, hon det kan räcker. inte hjälpa att hon är medveten. Nej, precis alltså. Ja, det är det, det fan ett bra alltså. Ord. Medveten alltså. Det måste jag. <laughs> du, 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 du. Till, till skillnad från medveten. <laughs> ja, nej men faktiskt alltså. Det... Mm. Ja. På den republikanska sidan är det alltså bara tio senatorer som står inför ett val och, och nog hittar man några rhinos bland de där alltså. Ja, det ja, gör man mm. och, och det är delstater som är Dakota och Indiana som anses säkra för republikanerna. Det enda senatsval som Demokraterna teoretiskt sett skulle kunna ha en liten chans att det här med Florida och, eller Texas. Mm. Även om det skrivande stund inte ser ut att ske. Ja, alltså, ja, ja. Ah, det ser ju inte ut att ske. Vi alltså, okay, ja. låter det Ja, precis. Att valet är viktigt det räcker det att sätta på tvn här i Pennsylvania för att se. Hundratals miljoner dollar plöjs just nu ner i lokala reklamsnuttar i de delstater där det är val senaten och val, i senaten, eller val till senaten och där båda sidor smutskastar varandra. Att ha senaten emot sig är alltid besvärligt för en president. En republikanskt styrd senat skulle inte bara kunna stoppa Kamala Harris ekonomiska program och annan lagstiftning. Deras stöd behövs för att underteckna internationella avtal och godkänna utnämningar av nyckelpersoner runt henne. Ja, men det blir ju jättekrångligt för henne då. Mm. Presidenten, ja, presidenten kan king, kringgå kongressen genom så, kallad, så kallade exekutiva order, men det, de blir inte lagar och kan lätt upphävas av nästa president. Det är dessutom lätt att föreställa sig ett scenario där Donald Trump skulle motarbeta en president Harris och försöka sätta krokben för henne med hjälp av senaten om han förlorar. Han talar redan om att Demokraterna fuskar och att han om han inte vinner så beror det på att de än en gång har stulit valet ifrån honom. Lyckas det kan tillvaron bli besvärlig för USAs första kvinnliga president. Ja, det kan man ju säga. Utsikten att hon skulle vinna... Ja, eh, Farren Square, de är ju noll. and Square är noll. Ja. Ja. De är till och med på negativ territorium. Ja, det där är lite Jag delar den där som du delade där i en chatt med Julian Assange efter 500 dagar. Ja, frihetsberövad i alla fall och han genomför sin första intervju någonsin. Alltså, ja. med ja, alltså, den är alltså från 2012. Ja. Ja, den kom upp i flödet på Twitter. Och så tittade jag på den och tänkte... Medan tanten tittade på den på tänkte jag... helvetet vad släta de är i ansiktet. Det kan inte vara alldeles nytt. de kolla upp det. här, det var ju tolv år gammalt. Ja. Men det, det som var intressant, det tyckte jag var... För de pratade om Syrien. Ja. Eftersom det var aktuellt då. Och Hizbollah där de pratar med Assad, så, och, mm. och, och Julian Assange han, han undrar då om han kunde tänka sig att vara ja, medlare då ja. i, i konflikten. Ja. Eftersom han var betrodd för att inte gå i USAs och Israels ledband. Jag tryckte han väldigt på säga, han, han var ju väldigt, nej nej, det fanns ju inte en chans i helvete. Tänk om han har varit ett han tillträdde 93. Det är en ganska märklig tidpunkt i den här historien. Det mm. är det. Jag, vet det mm. alltså. jag skulle säga att han rätt så säkert i det här eh, slutskedet i alla fall har... För, för nu antar vi att han inte kommer tillbaka antingen han lever eller inte. Det cirkulerar mm. olika uppgifter om det. Men ah. I alla fall så... Ja, jag vet inte. Vad skulle han göra? Alla vet ju att liksom ingen, ingen kan säga emot. Honom. Det blir som han har sagt. Liksom. Ja, och, och, och det innebär ju också liksom att ja men, om man nu ska ha ett kylrum eller en förvaringsinstans då kan man uttrycka det som för legoknäktare de inte ändå inte kan ställa till så mycket hyss. För är det tillsagt från Nasral att det här är det här och det här. Ja, då är det liksom inte med några egna små initiativ som gäller, alltså, utan då gäller det som Nasrallah har sagt. Mm. Mm. Och, och det kan man väl säga så här, om någon ska, säga, ja, ja, samla ihop då muslimska leg legoknäktar Vem ska det vara liksom? Ja, då blir det ju som det blir. Det, det, ja, det kan inte finnas en bättre. Nej. Nej. Inte då de som har varit genom historien. Nej, liksom. nej. Och som sagt han kommer fan in i tidpunkten när han, gör. Mm. han gör. Och sen det. var det ju ja, så var det något ingifte med Soleimani släkt. Där också, ja, just det. ja, precis. Det var ju det. Ja. Mm. Mm. Så kan det gå. Så kan det gå ja. Och det, det tog de också upp lite grann där i intervjun. Jag kollar bara halva faktiskt. Den, den är bara en halvtimme. Det också med korruptionen då inom hisspåren. Mm. Individer som blir konfronterade jag jag säga så? Vilken... Mm. det tar tolv år sedan. <laughs> <laughs> Men sen glömde han bort och alla andra blev snälla. Nej, det gjorde han inte. Sen delade han ut personsökare och sen dog han. Ja, jag vet inte. Mm. Nej är jag heller. Sen är de ju, det uppgifter då om att vi spålar även eh, stora droghandlare där i, i gränsområdet mot, mm. mm. mot Syrien. Mm. Mm. Någon drog som jag aldrig har hört talas om. Det kommer från en säker källa, det är din Ja Men du, Nä. ändå, alltså, det skulle man väl också... Och, varför inte slå två flugor i en smäll då? Om, ja, ja, en om, man ändå om man ändå så att säga samlar på legoknäck, då varför ska man inte... Mm. Ja, ja, Är det en stingoperation så är det. Är det långsiktigt så är det långsiktigt. Mm. Ska man städa så blir man mm. skitig om händerna. Ja, så ja. Ja, precis. Vad fan ska du göra liksom? Hur ska du använda sånt här? Vi ja, måste infiltrera bakvägen och det... Ja. Ja. Så är det ju. Och, och... Det finns inget annat sätt. Nej. Och, och i, vid det här laget så... Vi... Man måste bara jävlas lite med folk alltså. Nu måste man väl ändå känna sig lite sådär smått förlägen över att gapat att... De är döda på må. De är... Det måste ju kännas lite sådär... Äh... Kan man tycka, ja. Ja. Men å andra sidan det skapar väl en viss ödmjukhet då? Förhoppningsvis. Ja, det finns ju utrymme för det i alla fall. Det är positivt att man kan komma ur sånt. Ja. När man ja. har fel tillräckligt många gånger och gråpat lite väl mycket, när man mm. väl det, då, ja, men då, då träffar väl ödmjukheten Ja. Det kan man hoppas på. Jaha, och under stora fosterländska kriget, det Ryssland som anser då, det kallas för det. Eh, Användes drogen eh, Ervitin, metamfetamin alltså, i stor utsträckning för att stimulera tyska soldater. Läkemedlet lades off officiellt till ransonerna för ja, stridsvagnsbesättningar och piloter. och ja Jag vet inte vad jag ska säga. De här jävlens kemister alltså, som är i bakgrunden hela tiden i det här, som var en annan del i det som blev läkemedelsindustrin sen. Och, och det är ju som sagt... Ja, det är i Farben. Mm. Ja, det ju... Men där finns inga kopplingar till Sverige? Inte något. Jag kan läsa något annat från din blogg. Jag lägger in som kommentar också. Det är ett år gammalt. Uh -huh. Det är från Brix i Infobrix. Narkotikaförsörjning till NATO-styrkorna i Ukraina Godkänt på statlig nivå. Militäranalytiker Drago Borsnik sa att leveransen av stridspsykostimulerande medel till soldater från Nato styrkor i Ukraina godkändes på statlig nivå. Bosnisch ja. betonade att Ukraina inte vägrar att, att dö på grund av de droger som godkänns av regeringen för NATO-styrkorna i Ukraina. Den ryska militären har varnat för detta. Alltså, och sen det är oh, fenetylin tillgärna. Det och ja. amfetamin och teofilin. Ja. Till ukrainska soldater. Ja, delar ju att la... Ska du ha folk att kriga och begå... Man har väl Turkiet och mm. Ja, ja. Ja, men det är ju bara att titta, mm. de flesta våldsbrott till exempel, begås de under influens eller inte? Jag vet inte. Harry. Ja, det verkar jättekonstigt alltså. Måste man städa ur det där på något vis? Är det någon som tjä Nej, det tjänar låta på rot. det det Är det någon som har tjänat på det där? Någon ja, har vi tjänat på det. Mer men, men... den på sin förbättrade affärsmoral, så kan man ju absolut säga. Det tror jag är bra att säga. Ja. Mm. Den har snarare gått söderut skulle jag vilja påstå. Affärsmoralen inte fan, alltså. Inte för att det är så jävla mycket bättre efter 45 i alla fall. Det är ju möjligt att de, bättre för de sista Nej. decennierna men det är, är nog mer av tvång än egen ja. Jag Ja, 6 av 10 tror felaktigt att mobilen avlyssnar dem då. Och, och Ja, vad ska man säga? Den som styr transmissionen styr ju mobilen, så enkelt är det. Mm. Den har alla möjligheter i hela världen att styra den här mobilen hur lätt som helst. Oh. och Man kan nästan säga att det är föga trovärdigt att den parten är sådär våldsamt intresserad av konkurrens. <laughs> <laughs> Nej, I, inte i inte i det avseendet heller alltså? Nej, nej. nej. man kan nej. väl säga att det är elimineringen av konkurrens som driver dem. Ja, lite grann va. Och, Och sen, så, så fel, det är det klart de avlyssnar. Liksom, men det stora grejen med mobiltelefonerna det är ju att de, kan, de vet ju alltid var det är någonstans. För då har de alltid ah. på De mm. De behöver inte lyssna. Så, det, det gör den. Det, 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 det är liksom inte det. det men det är inte frågan. Nej. Den är i position. Mm. Så där alltså. Och, och nu är det sex av tio som tror felaktigt att mobilen avlyssnar. Ja. ja, jag vet inte. De, de, de andra fyra tror alltså rätt i att mobilen avlyssnar då? Ja, jag vet inte hur du menar riktigt det här men menar alla, alla kan göra det enkla experimentet och gå in i ett tyst rum och lägg din telefon där och prata om flugfiske om du nu inte brukar flygfiske ja. Och så går du ut och sätter dig i rummet jämt och tittar på din telefon du har annonser om flygfiske Ja. Det liksom... Ja. Mm. Ja. Ja jag vet inte riktigt. Mm. Tror felaktigt. Mm. Det vare sig tekniskt, juridiskt eller praktiskt gångbart. Ja, DNs Simon Campe Campanello skriver i en krönika att frågan är den vanligaste han får som teknikjournalist. Nej. Myten, skriver han, flyttar fokuset från verkliga problemet att nätbolagen kartlägger allt du gör och profilerar dig. Du behöver inte avlyssna dig för att veta ja, vad du innerst inne vill. Ja, men jag kan säga så här att de inte, den som sitter på hårdvaran, alltså transmissionen, mm, vill att nätbolagen ska lyssna. Då lyssnar så inte lyssnar nätbolagen. inte de. <laughs> så. Ja, lika lite som att eh, du kan du hålla på som han har gjort. Alltså. Mm. Men, men det är ju rätt. Med mindre och hålla på med det på nätet hur som helst nästan. Men ja. i princip alltså. Ja. Hur kommer Men det, det? är ju rätt som det står där liksom att de behöver inte, telefonen behöver inte lyssna på det för att göra en profil på det. Det gör den ju genom att tracka allting du gör på, ja. på nätet. Ja. ja. Så, så så är det ju också. Mm. Ja, det... De där telefonerna. Mm, varför kom de till, mm. tro? Vad var syftet? Det var, för att, det var för att den djupa staten ville att ja, sådär, informa sig själva. informationsrörlighetsriktningen skulle övergå från vertikalt till horisontellt. Mm. Det var precis det de ville. Det är många decennier sedan mm, det kom mm. några för, små artiklar om telefoner som folk skulle ha i fickan sen i framtiden. Mm, och, mm. Det fanns ju röster redan då, så då vet ju alla eller mm, då vet några mm. få alla i hela tiden. Men de rösterna försvann ganska snabbt i bruset mm. och sen kom telefonerna. Ja. ja men... Och nu sitter folk och tittar i sina telefoner. Ja, redan första raden var det felstavning, ljuvlyssnare, fan det missar jag. <laughs> Uh, oh, oh, jävlar, jävlar. Mm. Jaha, ja, ljuvlyssnar står det ju. Ja, Ja, det är väl bra. Bra. <laughs> ja, det klart, det bra. Det bra. Uh. Jaha, och eh, om Ryssland eh, slår ut den här hybridattack mot då, Finland och Eston eller Estland då så mm. kommer vi att nödgas eh, reagera. På exakt samma sätt säger den finska presidenten Alexander Stubb. Och... Mr Obvious ja Mr. Obvious jaha. De här äh, människorna är dödligt äh, seriösa. Äh, små, äh, små länder utan äh, ja, särskilda resurser. Alltså, och, eller äh, landyta. Då. Ja, de här ryska kraven. då, alltså. ja. Ja. Vad, vad skulle vara rationella då, då? Eller... Den logiska grunden. Ja. Vad stubb menar med hybridattack? Det är inte alldeles klart. Nej. Faktiskt alltså. Alltså. Ja. Och, och räkna ut hur Hur det här uttalandet då. Hur Finland och Estland på något vis ska respondera till eller på rysk aggression då. Det, det måste nog ses som en generell uppgift för psykiatrin. liksom. Ja. Och, ja, jag vet inte. Det är svårt det där när det börjar bli så här dumt. Det måste man ju säga. Ja, det är det. Ja. Och, och det, va varför, det är. Har, ja, varför har George Soros köpt då 200 amerikanska radiostationer Ja, innan valet. Och, och varför... I, vanliga, I vanliga fall har han sagt att det har han gjort för att kunna ja, rasera USA. Mm. Nu är det inte vanligt längre. Nu gör han det för att det ska synas, för att folk ska reagera på det här. Mm. Ja, det är inte så mycket att be för. Och, ja. och varför då? Ja, US Federal Communication Commission. Varför tillåter de den här transaktionen att fortgå utan att vara så att säga, genomlyst? Vad är det för några köpare? Vad är det för eh, bolag? Vad sitter det för några människor i de här bolagen? Eh, utländska bolag? Eller kan de påverka? Då, kan utländska intressen interferera i eller störa den amerikanska valintegriteten? Genom att äga 200 radiostationer i USA? Nej det tror jag inte. Nej det jag tror jag. inte jag äh. <laughs> heller. Det, det verkar konspiratoriskt. Ja det verkar ju jättekonstigt. Ja. Ja, ja nej som sagt vad han köper det är för att folk ska se det och reagera och, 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 och regeringen gör vad den gör. Av samma ja. anledning. Rune Linder han undrar, kan ju verkligen undra varför alltså. Ja det kan man verkligen göra det tycker jag också. För, för ja, ja. exponering. Jaha. Är det, är det inte för exponering så är det inte. För. Ja, och nu, nu gäller det alltså inte svängdörrarna med, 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 mellan generalstabskåren och FNV eller försvarsindustrin utan nu gäller det de här svängdörrarna mellan, ja, regeringsrepresentanter och det militärutredda komplexet. Och vilket då man kan egentligen säga samma sak. men eh, ja. Nu är det USA det handlar om så det här är ju tydligen inget fenomen som den, min gamla general i, i sammanhanget då brukar återkommande hävda att om folk kände till det där då skulle det inte finnas några sådana här problem överhuvudtaget i någon omfattning i något slag liksom. Kanske är något liknande borta i USA? Men... Ja, jag vet ju inte. Men det kan ja. Precis, alltså. Ja, Precis ja. och, och ja, Seniorer eller högre militärer går genom svängdörrarna i, och, och, ja, för att kassa in då på lönsamma jobb då i, i vapenindustrin. Och, och, och det är inte ett nytt fenomen, inte ens där alltså. Och 80 procent av de här tre och fyrstjärniga generalerna som har lämnat då statlig tjänst de senaste fem åren. Ja, de började jobba inom den här försvarsindustrin. Inom det där komplexet. Ja, bara 80 procent alltså. Det var inte så många. Nej, precis alltså. Och, och, och åtminstone 700 före detta Seniora Pentagon eller regeringstjänstemän då jobbar nu för ja, ett av de 20 största vapentillverkningsföretagen. Alltså. Mm. Jaha. Har, har de någon annan personal överhuvudtaget? Jag vet inte, det låter ju lite som, det låter ju som sagan om Ericsson i Brasilien. Liksom. <laughs> Och det ja, skämtet ja. går ut på att vi undrar om det fanns några fler företag som inte investerade i, i Brasilien. Ja. ja, hela Sydamerika. Och det ja. roliga med det här då och, och ja, det, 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 det sista som vi behöver alltså det är en Palantir-inspirerad utrikespolitik alltså. Och Peter Thiels Big Data Intel Company. Ja. Ja. vet ju inte. Tänk att de inte tänkte på att starta ett sånt bolag själva. Ja, oh, klumpigt. Just i den där tiden att... runt på 90-talet kanske. Jag vet inte. stötte alltså. alltså, faktiskt på en på Twitter och läx förra veckan där som eftersom... Ja, vi kom, ja men djupa staten fanns det, höll jag med om. Systemet för skuldmättat och sådär. Så, så undrar han om jag kände till Peter Thiel. Jajamän, han bodde i Thiel. För det är nämligen som så att uh, det byter bara skepnad här nu förstår du. Trump och Thiel de ska bara ersätta det gamla och köra vidare. Ja. Och Jag förstår det, ärligt talat inte hur man lyckats få ihop de resonemangen i sin egen skalle. Alltså. Givet vad som försiggår och hur det exponeras. Vad, vad fan är det de ska köra vidare sen? När de har exponerat hela kittet. Ja, vad händer då? Jag vet inte alls. Jag fick ju liksom inget svar på det där. Jag, jag, jag skulle erkänna också Nej, Men liksom kommer du inte ihåg det där som vi, vi eh, diskuterade med Tom Strömberg en gång? Eller en gång, tusen gånger kanske? Ja, och, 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 och hans slutargument, och han var ju på den bogen alltså. Och han slutar hitta ja. de hittar på något. Ja, ja. exakt. De hittar på. Något. Jo, det är, det, barn... är det sista argumentet. De hittar på något. Ja, det vet jag inte, men de hittar på något. Ja, ja visst. De plockar fram eller med andra ord. Det är ju det territoriet man hamnar i. Ja, men det är väl lite så, va? Mm. Nyare... Det är ju så inte plocka fram något om de kan. Nej! <laughs> det är inte så. Nej. När, vad, vad kan de plocka fram? Vad finns det kvar? Nej, ah, alltså. Mm. Ja, sen kom ju en gammal käpphäst då kom den sjuttonde då. Gudvis nog den sjuttonde september 2024. Och, och det är en Susanne Berger då, då som är. Ja. På Raul Wallenberg centret för. Ja, mänskliga rättigheter och ja, i Montreal, Kanada. Mm. Ja. Ja. Jag inte men det här är ju från andra hållet då. Det är ju UDs papper som fortfarande är hemligstämplande på, eh, ja, gällande den här Rolf Solman då som blev hemkallad och hade med, med, med ryska underrättelsetjänster att göra och sådana här grejer. Och, så, så det handlar inte direkt om arkiven. Men, naturligtvis är, är ar arkiven omnämnda här också. Det, med avseende på de här ryska arkiven så vill man gärna ha en lösning på de här grejerna. Och... Men, men eh, det här var någonting som ryska underrättelsetjänsten tydligen var väldigt intresserad av 63 runt den eh, tiden. Och Jag vet inte vad man ska mm. säga egentligen. Vi har ju så att säga, ja, faktiskt alltså. Under tiden 61 till 63. Man skulle kunna sex, säga att 61 63 där då var det djupa staten i farten med, med annat också. Kubakriser Kuba och, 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 och Kennedy-mord. Mm. De var dals i full Dör, svin. Ja då. ja då. Då var man inte så intresserad av att få upp... Mm. Ja, det här med Kalla. <laughs> äh, äh. Och man var inte så intresserad heller av, av att äh, få konfliktmotorn i Mellanöstern raserad. Nej. Nej. Nee. Givetvis inte. Äh. För det skulle ju kunna vara så att det framkommer en massa saker i det sammanhanget. Äh. Det vore ju olyckligt. Ja, jag vet inte. Men det får man ta det, det är alltså som ett litet steg åt rätt riktning. Här. Det, det, det kan man absolut och säga. Mm. Och det kommer la med. Mm. Mm. Notering i dåvarande statsministern i Landers dagbord från 4 september 63 bekräftar att Säpo vid tidpunkten ansåg Rolf Solan vara en klar säkerhetsrisk. Inom citationstecken. Ja. Det där är... Vad var han för risk? Säkerhetsrisk för vem? Vilka intressen då för? Mm Ja, det kan man ju fråga sig. Sveriges intressen naturligtvis. Ja, ja. Mm. Naturligtvis. Ja, och, och han hade ju kontaktmöjlighet med Chrusjtjov också. Så där. Det gick väldigt snabbt där och de kändes nog överflyglade då, skulle jag vilja påstå. Och, och det där måste man sätta stopp för alltså. Ja. Ja. Mm. Det bör noteras att direkt tillgång till enskilda sovjetiska ledare som påstås av ambassadör Solmans konfidentiella, konfidentiella kontakt skulle ha varit i princip omöjlig. Ja. Ja. Det är ju konstigt det där. Det verkar viktigt det där. <hör> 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 ja, en viss vikt äger det nog ja. Ja. <hör> Och av de nya mm. dokument som påträffas i Riksarkivet framgår att eh, Solmans akademiska vän under den här spionen, kvalificerade spionen där i Ryssland, eller Sovjet, då. Eh, mm. ja... Eh, ja. ja de, en fast då, så frigivning, han hette alltså, eh, frågan av svenska myndigheter i sin nu i sin tur kunde inleda ansträngningar för att försöka hitta en sovjetisk avhoppare vid namn Rostyslav Leonid... Leonidovich Tjatjev som var översättare och instruktör inom de sovjetiska kommunistpartiets ungdomsförbund i, Kom i Komsomol. Mm. Ja... Mm, och här protesterar det svenska utrikesdepartementets rättschef och invände i formella ordalag mot alla sovjetiska försök att länka samman olika fall. <hier> Ingen det det. Nej där inte. menar <hier> man kan säga så här att ett, ett, en sån protest är ju omedelbart en eh, konspirationsvittring. En, vitt, en, liksom <laughs> en ordör sprider sig upp. Ja, faktiskt. En är. Ja, mm. ja. Ja. Även i Wallenbergs fall vägrar den svenska regeringen orubbligt att länka hans fall till andra ärenden eller ämnen trots att den hade flera chanser att göra så. En av de bästa möjligheterna kom när Stig Wennerström greps som sovjetisk spion under sommaren 63 då Rolf Solman fortfarande ännu var kvar som ambassadör i Moskva. Ja, men jag fick för mig att det fanns något mer med Wennerström där. Va? som att Han var inte heller riktigt inne på det där med kalla kriget, att det var så bra. Mm. Redan då. Så kan det vara. Jag såg jag var det ja. Mm. ja, Faktiskt alltså. Ja, det där är ju lite skojigt. Mm, Karl-Johan Fast mm. <laughs> <och hokat>, ja. Skojigt? <laughs> ja, ja. Hur var det enskilt? Så. Mm. Ja. ja, man vet ju inte liksom riktigt det här. Och... Det verkar ju jättekonstigt alltså och det här är en lång rackarsartikel men det här tror jag ni ska faktiskt ha fasta på och läsa in er på. Alltså det, det är, det jag skulle vilja påstå det är 100% säkert att det här kommer utgöra eh, vår sida av det här och så väntar vi då med, med spänning på då den här andra sidan, vad de har... Så, så står det så här, mer materiell, för det måste finnas i ryska arkiv. Mm. Det är inte känt vilken typ av eftergifter, om några, som Rolf Solman kan ha gjort under sina hemliga samtal med sin akademiska vän i Wallenbergfallet. Det är också okänt om ambassadören vid något tillfälle när de umgicks var utsatt för någon typ av tvång via sin kontakt. Solmans väns ilska beskrevs som särskilt intensiv när deras samtal gick in på professor Nanna Schwartz påstående om att Wallenberg levde. Redan i november 62 hade Solmans kontakt begärt att få stryka Wallenberg-ärendet, liksom andra gamla ärenden från de två ländernas officiella dagordning. Solman angav att Eh, något sånt är inte möjligt i Wallenberg-fallet. i professor Schwarz redogörelse gjorde det omöjligt för svenska myndigheter att inte följa upp hennes uttalanden trots att de mötte hårda invändningar från den sovjetiska sidan. Och, och det är klart att om den sovjetiska strukturen byggde på upprätthållandet av det kalla kriget, även om... Och det här är ju alltså senare, det är efter Stalin. Mm, det tog ju fart först när han dog då sådär. Mm. Ja. Och, och Sol men motsatte direkt att fortsätta upp Wallenberg via sin sovjetiska kontakt. Men, Ja, jag vet inte. Konstigt vad det gäller, då, vad det, vad det gäller ja. med dokument, ryska arkiv i alla fall, så vet vi i alla fall att Stalin hade ju dokument som han... Ja hade. precis. Ja. Precis ja. Och vad jag har förstått så ute de offentliga ännu. Men nej. Framför, nej. Ja, viktigast av allt är att alltså, många dokument och interna rapporter som är relaterade till de här diskussionerna måste finnas kvar i KGBs arkiv, inklusive information om Raoul Allenbergs öde. Dessa förblir strikt hemliga och var helt okända för deltagarna i den officiella Wallenberg-utredningen på 90-talet. Nej, vad konstigt. Ja, de nya rönen undersöker därför att, att viktiga doku historiska dokument fortfarande existerar i ryska, svenska och andra internationella... Vi har ju hemligstämplat allt vårt nämligen också och är fortfarande mm. hemligstämplat. Ja, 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 mm. Det innebär för att om vi fick syn på de där då skulle vi lätt kunna göra vissa slutledningar. Lätt! Ja. Och så lätt ska den inte ha det. Nej, nej. De, ja... Ja, och att ett av de äldsta fallen är försvunna svenskar nästan säkert skulle lösa, kunna lösas alltså. Ja. I åtta decennier efter Wallenbergs försvinnande finns det idag fortfarande ett akut behov av transparens och obehindrad tillgång till information för oss forskare. Ja, jag vet inte, du, Det låter ju väldigt allvarligt. Det skulle kunna rent av vara så att man har mörkat det här då. då. Av någon anledning som jag inte riktigt förstår. Ja, <laughs> oh, nej, är inte mig för jag fattar ingenting. Nej. Det jättekonstigt allting. Ja, ja, men nu, i såna, det är i sådana tider nu när Kent Werner får uttala sig om, ja, om Estonia och så där. Då är det väl som det är. Mm. Jo, men han kan ju uttala sig om vad som helst eftersom allt är en konspiration enligt honom. Ja. Ja. Faktiskt, kan inte se ett starkare samhälle, eller se ett samhälle som är starkare än vårt. Nej, jag kan inte mm. se något annat samhälle överhuvudtaget än det svenska. Jag ser inte in i dem på det sättet som jag ser det svenska. Det har mycket kulturella betingelser att göra bland annat. Att vara det är he Helt givet att det här samhället är det har störst möjlighet att se in i och förstå bäst. Det det. Ja, det är helt säkert. Alltså. Och det, det, det hänger ju på kulturen och sagt. Och. Ja, det kan mycket väl bli värre innan det vänder sig, den avgående överbefälhavaren. då Ja. Det kan det. Ja. Med andra sidan nej kan det inte bli värre? Jag vet inte. Men det är ju ganska generellt uttalande. Det får man ju lov att säga ändå. Sen kommer det en bild på en kamaljont. Ja. Ja. <laughs> ja vad fan man måste få flina lite också. Ja det måste man ju få. Och sen har både Donald Trump och, och Scavino delat om den här ärkeängeln. Mm, Mikael. Ja, faktiskt. Mm. Det är inte sant Göran. Nej, det är ju inte det. För han brukar hålla på med drakar. Han. Mm. Ja. Precis. Ja. Och igen, vi ja, har varit inne på det förut. Så alltså, jag har ju sagt att jag inte är så förtjust i den här religiösa retoriken. Jag, tyckte... jag har inga nej, problem med nej, den. Alltså. Nej, nej, nej. För fan, Men alltså. det måste till för folk är jävligt religiösa runt om i världen. Alltså. Ja. Och, och ja, som sagt, Sankt Mikael. Ja. Mm. Och sen eh, Trump, han håller på med sina rallyn allt vad det går och det är ju rätt mycket folk får man väl tillstå faktiskt. Ja, fast det tog det tar en lätt. Vet du. Ja, det är klart. Hon har mycket bussar hon vet det Ja, men så, och alla hennes anhängare och telefoner så vad fan. Ja eller hur? <laughs> Dumt dummare äh, amerikansk. Mm. Ja. Och enligt svenska medier så är han hatad. Alltså inte bara lite grann <laughs> utan jätte... Ja. Det, det, visst, det finns garanterat de som tycker intensivt till om Donald Trump. Kanske det ja, var. men det tror jag också. Det tror jag. Mm. Men de är inte i majoritet och speciellt nej, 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 i inte den stora befolkningen. Men jo, det finns något som honom helt klart. Ja, faktiskt alltså. Och sen Lavrov han uttalar sig om det här med Förenta Nationerna och så vidare. Mm. Ja, det är en intervju som han ska vara med i en dokumentär de gör om ja. FN då, ja. från 1900-talet till 2000-talet. Ja... Ja, jag och vet ja, inte... Ja. Någon har nog tänkt lite om vad FN ska bli i framtiden och så där. Ja, det, nu det var den, nuvar mening. nuvarande form av tappning. Här. Mm. Ja, jag har till och med ja, lagt några det... små förslag här. Slängt ut dem i luften så folk kan fundera på dem. Det här med... med vad ska vi ha för någonting? Det, det där Non-Violence Project mm. liksom. Det kanske är en bra grej. Alltså, för, eh, om Man kan säga så här att... Det eller den kinetisk militära komponenten av det moderna kriget den blir ju i en icke-våldssituation, den blir ju liksom rätt liten då. Så kan man ju faktiskt uttrycka det. Ja. ja. Och, och om den här står FN-organisationen står det inte internationellt internationellt den där och den är lite mer rimligt konstruerad än idag. Mm. Mm. Med säkerhetsrådet och de här gärna. Lite mindre Stockholmsbyråkrati skiten helt enkelt. Yes. Man kan säga så men jag tycker det var att ta i alltså. Det är bra att vara försiktig och liksom lite mera... Ja. ja, jo det har ju alltid varit en ledstjärna i ditt liv. Försiktighet och återhållsamhet. Ja. <laughs> det har, har Lite av dina mellannamn. <laughs> ja. ja. <här> ja, nej, men ändå alltså. Nej, men, ja, ändå. Man, man kan i alla fall säga att Lavrov har fan varit flitig. Oj, oj oj, det oj, oj, det oj, oj, oj. Han har legat i helgen Vi skulle kunna göra ett helt mys om vad han har gjort i helgen. Ja, fy fan. Det är helt otroligt alltså. Ja. Det händer så och, det, och den här organisationen måste alltså struktureras om. Det måste vara mer eh, jämlikt alltså. Eller kanske ja. rättvist snarare. Ja, oh, mm. det är väl ungefär samma sak i det här läget. Oh. Ja, men du kan ta h ett säkerhetsråd med fem konstanta medlemmar och vi 195 länder. Vad fan liknar det? Ja. Oh. Ja. Oh. Mm. Oh. Dessutom står det ju då i FN stadion ja, Alla ska vara på lika villkor. Mm. Om alla ska vara på lika villkor så ska väl alla sitta i säkerhetsrådet? Mm, ja, men det är ju därför Sverige är humanitär stormakt. Ja, jo, jo, visst, visst. Det håller samma logiska konsekvens liksom. Mm. Inkonsekvens. In svensk. Ja. Och ja. Mm. Ja, ja, ja. Det är långa planeringstider i alla fall. Ja. ja. Och och Mayanmar där, mm. Det är ju konstigt. Länge sedan vi hörde om det. Ryssarna uh. påstod ju att västmakter håller på studier. Ja, alltså de försöker söndra den helt enkelt. Ja, inte skulle väl de? Nej, herriga. Hade inte de Dominion-maskiner förresten? Det vågar att svara på. De men det vågar jag, säg jag säga. Att att så, så. Så, <laughs> ja, då så, då är det så. De <laughs> Man misstänkte det. Det är väl snarare vid det någonstans det inte finns Dominion och smartmatik i valsystemet. Ja, men tänk så här nu då. Och nu är det militärdiktatur. Mm. Och de har haft valfusk med Dominion-maskiner. Mm. Och därför... Ja, just det. Det så ja. De var ju först för helvete. Eller 20 eller 21, Ja, gång. just det. Och tänk det här. Vad är vi nu? Det är vankas valfusk. Mm. Eh, det är vankas militär. Ah, det finns en förlag alltså. Mm. Har man sett på fan liksom. Tänka ja. alltså. Och som mm. sagt de har, de har ju nu verkat ja, en Men du, hur, hur var det där egentligen? Hon Nobelpristagare. Nobelpristagare, ja. Hon hamnade på kåken, var det inte så? Ja, kåken nu... eller husarresten. Eller? Ja, då var det nu Någon, någon, någon form. Ja, kåken fick hon. Ja, kanske det. Ja. Ja, det skulle kunna hända man... igen, det också. Ja. Det var hon, eller? satt väl husarresten? Obama ja. fick väl Bells fredspris? Det fick han ju. Men det var ju innan han startade sina... han ja, kommer inte ihåg kriget många krig igen. Ja, just det. Precis. Så. Några stycken. Ja. Mm. ja men ska, kan man säga så här, är det någon som har försökt göra en optisk analogi på det här, så... Ja, ja det, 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 det ser nästan ut att ligga i farans riktning, alltså. Att det är så. att Det är, någon, det är jättekonstigt, alltihop. Mm. Det enda som gör att det inte är konstigt det är den Ja. Ja, men eller hur? Ja. Mm. Faktiskt. Och... Jag, såg, jag såg någon nu, såg det börjar redan då Obama då, han har han, han varit helt, var helt styrd av Clinton och Bush. Sa vem? Så det var så... Ja, det kommer flödet någonstans. Oh. Men det börjar alla det narrativet skulle vara till sen. Ja, men det ska ju från Obama till Clinton antar jag och sen vidare Bush, det ska ju hit också ja slut. Oh. Mm. Ja, jag vet inte jag men... men... Ja det var ju bussigt av Obama åka hit i alla fall då, den Andra presidentperioden. Faktiskt var schysst av honom. Mm. Lika schysst som Bush som åkte hit efter att han slutat vara president. Och bara ja. hade vägarna för hit. Ja, och, och... Och Guterres där och, och Lavrov diskuterade och... ja, då nuvarande geopolitiska miljön alltså och, och vilka mm. trender som håller på att utvecklas. Mm. Oh, oh, med... Ja, det är ju terror är att fastna inte i några fejkgrejer här nu liksom. Oh. När det gäller fredsinitiativ och sånt då. Typ den som var i Sverige Ja. Liksom. Oh. Oh. Mm. Och, och mm. När, när, när sånt här kommer ut som det gör mm. i det här? Sånt där har vi aldrig sett förut. Nej, det där är lite konstigt. Sånt, och, tugg mellan två och, och, och man delar. kan väl säga så här, handen på hjärtat, då, den enda som med någon form av omfattning skickar ut det här på nätet eller Facebook till exempel, utan att det Det är ju när, när det blir sånt där som de verkligen kan ta på. Det här går inte att säga så mycket om heller. Alltså. Mm. Och, Ja, det är konstigt det här får som det gör, för det läser man igenom det här så går det ju ganska snabbt så förstår man att ja, det är kanske inte riktigt som de svenska medierna meddelar i alla fall. Äh. Och, inte fullt ut, äh. nej. Det är kanske inte alls, rent av. Det här måste du läsa upp, Conny, nu. Nej, ja, det jag står jag ju det, det här. Det. Ja, ja, ja. <laughs> <laughs> Ja. nej, det handlar ju om visa inresa då för folk i olika länder. jag förstår mycket väl vad du tänkte på när jag kom till Cleveland en gång, men kapten gick i god för mig. Jag fick mitt landgångspass, så det var inga problem. Ja, och R Ryssland då har då äran att uh levererar det här uttalandet Och andra ett antal länders vägnar vi då Vitryssland, Kina, Eritrea, Nordkorea, Kazakstan, Myanmar, Nicaragua, Ryssland, Sydafrika, Syrien och Venezuela. Ja, faktiskt. Det är som alla länder det då. Ja, men precis. Man kan ju säga att gemensamt för de länderna är att de är fan inte populära i västmedia. Men så kan man säga va? Ja. ja. Faktiskt alltså. Ja. Ja nej det är jättekonstigt alltså. Ja men det är, det är ju FN igen här då de ställer till en massa problem för folk som ska dit och deltaga på FN och håller på med massa ja, trakasserier helt enkelt. Mm. Visa kontroller och bla bla bla. Ja. Samtidigt med det är sagt så fint. Det, alltså, det, det måste ändå vara vissa kontroller. tror jag. Ja. Vi i, Sverige, här, alltså, vi i Sverige har min sann yttrandefrihet, är fredsälskande och kartlägger inte oliktänkande. Lär av oss en humanitär stormakt. Så det är så. Och, och där vill jag bara lägga till. Alltså, jag tänker när det går så illa eller det går så långt eller så förundligt kanske jag ska säga för det snällare. Att eh, säkerhetspolisen vet inte riktigt hur det förhåller sig med eh, ja, inställningen hos folk. Alltså, så, ja. Och Då begär man en utredning som, av FOI som kallas för Rutten demokrati. Jag vet inte, då ser det några stycken där inne. Eh, ja, eh, utredningen då som, som vars åsikter då på något vis måste ha registrerats. Annars kan de ju inte skriva som de har gjort alltså. Äh. Och, och var ibland då jag är ändå naturligtvis. Och jag vill påstå att jag är åsiktsregistrerad så det bara jävlar räcker och blir över. Det tror jag till och med att Kent Werner kan intyga i ett tv-klipp liksom. Så är det Ja, <laughs> så alltså, det är ju som man undrar. Mm. Ja. Och Säpo som inte ens har koll på det själva. De beställer utredningen från FOI också för säkerhets skull. Jag trodde det var Säpo som slog för avlysningsbiten eller hur var det där egentligen? Ja, då har du har inte räknat med förra Nej, nej, det är klart, det är klart, det är klart. Ja, ja. Ja, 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 ja jag är ju brunklassad och, och på, men det vet jag, det nästan, du är väl snudd på men något. Men jag, jag var bara rödlistad. Ja, med du var satt. bara rödlistad. Ja, jag var ju ja, ja. ja, in och pratade. Det är inte, det är inte så ofta det ekar i telefonen i alla fall. Antingen nej, det, nej. Ja, jag, det jag, jag som vet som inte. Och när Trump talar om Elon Musk då, för det gör han dagligdags numera alltså. Ja. Tämligen ofta då. ja. Mm. Och Elon Musk säger att han behöver inte bli omvald ens alltså den här gången. Mm. Och... Nej, Nej, det. så är det. Det handlar inte om Donald. Nej, det är, så är det också. Så är det också. Ja. Ja. Så det är så. Så är det också. Ja. Men det, det är nog bäst om det blir han ändå. Här. <gir> ja det, det men, det men, men, det, men, men det handlar inte om honom. Det, det ger sig ändå. Ja. Och, och, och det får man väl nästan också acceptera tycker jag också. Att när, när man är 78 år gammal mm. och har levt det livet. Då, då får man väl vara var lite sådär glad och tacksam över att det har så att säga gått dit hem, det har gjort nu alltså. Och, och det är så precis som Elon Musk säger här att the swamp will be drained. Och det, det, det är så och inget annat. Och, och där får man nog eh, tänka på att eh, ja, vi kommer tillbaka till talet i svenska nation eller svenska befolkningen. Ja, för det är ro, han, han som postade, han säger då liksom att det kommer inte bli dränerat eh, träsket eftersom han fick chansen Trump och han klarade inte förra gången, han klarade den här gången heller. Men den här gången har han ju satt i ordning allting. För är... att kunna göra det, ja. Precis. Ja, nu ja. är det Juridisk. allting är på plats. nu för. Hur skulle han ha gjort det förra gången? då Skulle han Ja, me. ja men du, man, man var så jävla trött jag blev på det där. Alltså. Så, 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 så. så. Ja, det, det är bara för ja. ja, du Lugn vet. fin. Vet ja, vad, vad skulle de ha gjort utan att folk förstod det här med Det telekominfrastrukturen? Jag menar, då hade ju, man orkar ju inte med sådana där alltså. Det är, <laughs> ja, ibland så är det ju liksom bara tröttsamt alltså. Ja, ibland. Ja. Eh, faktiskt. Och som sagt, om man är i Chief så är han ju det i alla fall. Liksom. <här> ja, ja. då inte president. Ja. Och, och det är slut, du åkte skidtunnen i Gällöberget och så är det tragiskt och jättetråkigt. Och sista åken i skidtunnen i Gällö som invigdes för sju år sedan. Ja och det har gått länge med förlust och inte lyckas hitta en köpare. Därför väntas en stänga till veckan. Och jag är fortfarande säker på att det finns ett internationellt konsortium förstår du. Mm. Som ska se till att, och jag vet inte om det till och med är under FN ska ligga. Ja. Vi måste ju minnas det här med djupa staten. Ja, men, ja, ja, visst ja. Ah, det måste finnas symboler. jag var måste säga som hela bland Norrland. Ja men alltså det kanske kan vara bra att ha en gammal tungvattenfabrik. Och, och... Ja mm. sådär alltså. Jo, jo, något att minna, är en rättvisande beskrivning av det som oh, oh, varit och framtiden Och oh, av som av en jävla Alltid. händelse så finns det ju järnväg mellan tungvattenfabriken och för det de lastar ju så, ja. Ja, Just det, det var ju så ja. Mm. ja. Ja, det där är ju special. Speciellt. Det speciellt. där är hyfsat speciellt. Alltså, ja. att gräva ut ett helt jävla berg och bygga en omlastningsstation med, med järnväg. Där ja inne. och vapenfabrik också. För ja, det ja. görs ju inte varje dag. Och sånt. Det kan man Nej. Och det kanske finns andra planer för berget. Ja, jag, jag har hört mm. rykten om det. alltså Att det verkar finnas sådär. Och, och, ja, det, det är ju massa logistik kring det där. Och, det är just de här efterforskningarna som har gjorts då. Från 1 ett, ett, alltså det verkar vara någon form av konvergensgrej det här. Alltså, det är klart att den svenska historien saknar ju inte intressanta komponenter för omvärlden. Nej, den saknar ju inte saker som det kan konvergera till från omvärlden. Nej, nej. Ian har i alla fall kommit på att uh, det kan ju finnas andra planer och, och, och svenska Skidförbundet har nog inte så mycket att sätta emot. Nej, det tror inte jag heller. Nej, Päs, det är de var vet ja, ja. nog. Ja, <laughs> ja, nej, det är nog så. Och det amerikanska försvarsdepartementet var alltså förvarnade om Ja, vad ska vi kalla det för då? Eh, likvid, lik, lik, äh, nej, men, eh, eh, likvid... Likvidationen av... Eh, ja. Hissbollar. Hissbollar, his, sen ledning alltså. Ja. Mm. Och... Ja. ja, men även då, fotsoldaterna ju. Fan, 3 4 000 personsökare. Hela den här mm. operationen. Man har, ja. De ja, har stympat Hisbollah ganska rejält. Det... Det är, alldeles Jag är säkert. Bort, ja. i alla fall ja. mm. är och, och möjligen är det väl så att det skulle... Det är väl kanske lika bra att Hassan Nasrallah är borta? Eva. Det är inte möjligt att det är Det kan det, ju vara så att eh, det finns folk som blir jävligt sura nu. Det är inte omöjligt faktiskt. På dåligt humör, alltså dålig stämning. Jag kan säga, om, om någon hade specifikt gett mig en, en, en personsökare som small liksom i fickan så alltså hade jag blivit lite småsur. Misstänksam kanske till och med. Ja visst, mm. lite sådär. Funderat att gjort mm. Hur, gick, fall, det här, jag hur gick det här till egentligen? Ja, helt klart. Mm. Och som ja. sagt var, han hade ju väldigt bra anseende. Ja. Mm. Han var betrodd faktiskt. Ja, faktiskt. Mm. Ja. ja. Och eh, ja, så sagt, deltar i den här 79 ja, generalförsamlingsträffen då. De, ja, de diskuterar då på, på, ut, utanför här då då om, ja, amerikanska utrikesdepartementet har blivit en ammunitionsdistributör. Ja, jag vet inte. Mm. Ja, hon säger ju också liksom att amerikansk diplomati, diplomati har diskvalificerats. Ja, det kan man nog fan säga. Det kan man nog fan säga. Trump har ju absolut rätt När han säger mm. att aldrig har USAs anseende varit så lågt i omvärlden. På Nej. Aldrig Nej. någonsin. Så är det. Det är helt jävla säkert. Ja, tänk att det har lett fram dit. Mm. De här senaste åtta åren. Och Peskov han uteslöt inte att de här... Uh, ja, vad ska man säga? Destilleringen av eller kondenseringen? Kanske? För, jag vet inte. Förfiningen? Förfiningen och... kanske. Ja, mm. Av kärnvapendoktrinen skulle kunna bli applicerbar på den ukrainska konflikten. Ja, vad ska man säga? Nej, men han, de talar ju med en, en tunga från Ryssland angående detta. Lite mm. olika. Det är allt från de uttrycker sig på olika sätt med det är vi väl den som uttrycker sig, vad ska vi säga, plumpast. Mustigast. <laughs> must, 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 <laughs> must, yes. Mest kraftfullt. Ja, ja, precis är alltså. lite mer diplomatisk. Men de säger samma sak. Ja, faktiskt alltså. Och det är faktiskt dags för världens befolkning att börja lyssna mm. på det där. Och det ukrainska argumentet att den ryska federationen skulle bli Ja, tvingade med våld eller mindre då och att det ja det kan få negativa konsekvenser för Kiev-regimen alltså. Mm. Mm. Jag tycker i Zelenskyj ska ta sig in till Kreml och ta ett judegrepp på Putin då. Jag tycker de två kan göra upp ja mm, cool. och, och sen kommer ketchup-carry liksom. Ja. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Och han tycker man ska Nej. Förbjuda, ja, ja, han, han, förbjuda, han, han, förbjuda yttrandefriheten. Han ja, kanske ska flytta... Det ni. Mr State Secretary Kennedy. Mm. We're not drunk yet, sa Löfven. Det gjorde han. Ja. The very talented Mr Löfven, ja. ja, ja. <laughs> mm. Mr är värsta lögnhalsen. Ja, du. Ja. Det är många lager på den löken. Ja. Och John Kerry förr i tiden, eller för länge sedan, om en tio år sedan, i alla fall, sånt där. Han, det var ju mycket det där alltså, och det där runt Löfven-grejen där. För då hade ju Kerry börjat svikta i Syrien-frågan där va. Men då mm. trillade han av cykeln en dag i alla fall. Och, och bröt väl foten mm. tror jag. Och näst, någon annan dag, så, någon annan gång där i, i faggorna kring det här, då hade han världens jävla blåtira liksom. Ja men det är ju många som har haft det. Ja. Det förekommer ju en del spekulationer runt det där, alltså Men ja, ja det är ju det är många som har ja. det Ja, eller så... Ja. Jag vet hur som helst. Han börjar se lika jävla ihål ut nu som han låter. Alltså, det är ju det pinsamt att höra. När han förespråkar censur och att de ska skriva. Ja, ja, ja. ja, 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 ja. Och är det and, andra, second eller first? Uh, först Första är det va? Ja, mm. första. Ja för utan den så är det inte mycket med något. Nej. Om vi inte får säga vad vi tycker och tänker då är det inte mycket med något. Nej, nej. En belgisk press arresterad efter ja, dödlig natt och med sex och droger med en, en annan press då. Jag inte fan alltså. Det där. Ja. Katolismen. Vad ska man säga? Ja. Jag vet det fan alltså. Och, och Lavrov säger att Ryssland ska hjälpa afrikanska länder i fråga om säkerhet och försvarsfrågor. Mm -hmm. ja. Och inte bara det de kommer hjälpa dem med? Nej, det är klart. De bygger nya relationer helt enkelt. Ja, för det den. gör de. För, alltså. det, för det som är på väg att växa fram. Mm. Mm. Om inte västvärlden ska begå kollektiv självmord så ser de till att haka på det är mm. ganska omgående. Det här med Bricks ja. och allting. Så, men det, det kommer ju ta tag till. Befolkningarna måste lida lite grann först innan de väljer ledare som kan ta dem dit som behövs. Mm. Vad det verkar. Ja, det, det är konstigt. Det här är banditism, säger... Lavrov, det är ryssar som ska översätta till svenska. Då blir det ofta banditism liksom. Uh. Mm. Organiserad brottslighet är ett annat uttryck. Ja, så kan man ju säga. Så. Kriminalitet. Och, och, Ryssland kommer göra allt vad de kan för att försäkra de här afrikanska länderna som vill leva för sig själva och, och sköta sig själva. Och, ja, ja bestämma över sig själva vilka mm. de vill ha relationer med och vilka ja. de inte vill ja. ha relationer med. Och, och de kommer få säkerhet och försvarssupport alltså. De eh, Vi håller på med det nu, säger Lavrov. Ja. Det gör de säkert. Det är helt ja. det. De har säkert gjort att Om han berättar det nu. <laughs> Då kanske det redan är, är färdig till och med. Man vet ja, om det. Ja men lite sådär va. Mm. Ja, och sen det här med Trump där på den här filmen. Ja, nu säger han ju då att kamelen är mentalt efterbliven. Alltså, mm. alltså, jag måste säga, jag tycker det är lite tråkigt att vi måste hänga åt så, sån retorik. Men ja, det behövs ju tydligen någon som har sagt det. Mm. Även så. Ja, men jag förtänker om hon är en skådis. Mm. Ja för det är ju så hon är mentalt efterbliven. Kom igen, hon blev ju en vicepresident. Vad fan säger det i så fall? Uh, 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 uh. Och att Trump inte skulle veta vad han säger eller varför han säger saker och ting. Det kan mm. du försöka inbilda mig. Mm. Så man kan nästan säga så här när han säger att hon är liksom mentalt handikappad. Så där, och, ja, det är för att han liksom, folk ska tagga på den bogen helt enkelt och inte fundera mm. på att ja, men hon måste för fan vara liksom skriptad, liksom. Det... Ja. Mm. ja. Det, det går inte än. Och det, det i sin tur säger väl då att hon Till att börja dagen med så måste väl kanske äh, farbror Joe då ja, ta sin Mats ur skolan och, och mm. sådär alltså. Mm. Och, och så långt måste hon vara kvar. Och jag menar som det här ser ut nu så måste... Hela, hela ja, ja det, jag börjar också se det. det alltså, jag är ja, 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 otroligt ja. svårt att se att familjen Obama skulle lyckas behålla eh, så mycket trovärdighet att de ens är... Nej, det tror jag inte. Ja, nej. Nej. nej, de kör henne till valet och sen satsar de på kalabalik efter det. Men ja, även det är ju... Ja. Skriptat och skriptat, men det är beräknat det är helt ena, säkert mot de som motverkar det. Ja. ja. Jag har svårt Jaha. att se att den djupa statens spelare eller hur har några överraskningar att komma med här nu faktiskt för de som motverkar. Ja, mm. nej, det, det, det tror inte jag heller alltså. Det tror jag inte. Den tiden är förbi. Ja, den är över så, så länge. Mm. Det här är ren optik. Kreativitet vi ser nu alltså för att mm. folk ska förstå vad det är som har hänt och vad som sker. Så alltså. Ja. Och Österrike har röstat och ja, det blev ju inte så populärt här i Sverige alltså. Inte i media, nej. I västmedia ja, blir du ju I Sverige var det nästan värst av alla. för de det var SVT, de uttryckte alltså en oro för att Rysslands vänner skulle vinna. i... Ja. ja. Det är fan, det, alltså de, de hade inte blivit nöjda för det fanns en lag som förbjöd människor att tycka annat än mm, det som media godkände. Mm, liksom. det är, ja. Fan vad tröttsamma de är. Ja. Är det några jävla som borde skämmas i detta så är det medierepresentanterna. Ja, det faktiskt. Mm. Och så har vi en av de här fantastiska tv-ankarna uppe på CNN-sidan som Börja prata om konstitutionen och tanken bakom konstitutionen. Och, mm -hmm. ja. och tänka att det är Bill Mayer. Ja, tänk ja, att Det är det. Var, det var ju helt oväntat. Ja. Jag har aldrig hört talas om någon som har sagt något om det. Mm. Nej. Oh, nej, ja, nej, det blir bra. Han gör vad han ska, helt enkelt. Ja. Det, han har ju rätt som man säger. Det är ju kritik då mot de tycker de som eh, skrev konstitutionen, när de gjorde det. Så här, vita gamla gubbar. så fan heller, de var runt 20 allihop. Ja, precis. Alltså. När de gjorde detta. Och så man avslutade hela... Så mm. När de var 20 så startade de ett, ett nytt land. Vad, vad fan har, har du gjort? gjort? Liksom? Ja, ja precis Ja. Så nej, nej, han är ju klockren i detta nu. Ja, ja. helt klart. Och sen det är ju, och det säger jag ju också då. Det är ju ett av de finaste dokument som mänskligheten troligtvis har producerat. Ja, precis. Och det har jag håller med honom om detta. Ja, för fan alltså. Jag, mm. är en stark anhängare av en konstitution, en konstitutionell grund för... Och maktfördelningsprincipen. Land... Maktfördelningsprincipen, eh, ma makt, <laughs> ja precis. Ja. Och, och jag vet inte, jag, jag har ju nämnt det någon gång vill jag minnas i alla fall sådär. Ja det var för några år sedan. Ja. Nu det här med familjen Zelenskyj det tror jag vi eh, hoppar lite alltså det, Ja, kan ja. Göra, Lite ukrainska företagskoppling. Ja, ja och, och sen sopas det undan bevisning här och det är väl då... Ja mm. brinner en bio, biofabrik bio, i USA. En biokemfabrik biochem, mm. ja. Mm. Ja biolabb eller bio. Ja. Brinner upp. Ja biolabb ja. Och det kan ju vara en olycka det mm. ett elektriskt felande, Det kan det ju vara. Ja, Och, och te, ja, så att säga, Irans president eh, säger att Iran har fullföljt sin del av ja, överenskommelsen med väst och har inte så att säga hämnats. Ja, ja. Äh, ja. ja Efter de tog Hamasledarna där då. Ja. Så gjorde de tydligen en deal med väst då och hämnades inte detta. Nej. Och dealen skulle ingå då att det skulle vara lugnt i, i, i Beirut eller på Libanon. Ja. Och det har det inte varit. Nej, nej, nej. <laughs> men fanns det en sån deal så får man faktiskt slå ja. att erkänna ja, men då bröt nog väst mot den. Har vi sett och hört något liknande ja. beteende förut? Nej, jag att det Är, inte, en... är det något exempel liksom? Är det, är det bekant där? här? Eller? Ja. Att man säger någonting och så gör man inte så? Eller? Det smakar, alltså, jag får någon slags déjà vu. Déjà vu. Men, ja. Ja, Ja, det är ute ja, ja. på göteborgska. Jag kan du passera? Ja, ja. Ja, men... Med grönt, Ja, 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 ja. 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 Och. Ja, det där med Facebook kan vi väl passa lite på. Sådär. Och, och, men sen eh, har du ju Babin Yar, eller hur fan du uttalar Ja, men det kommer ju längre ner, va? Jag tror jag, eller jag missat den. Alldeles efter dem Facebook. Facebooks... Nej, men där har jag en... Stelenski skriver nazister och... Ja, det kommer ju det kommer till den. Alltså. Ja, Babin, det är Du har ju en tre, fyra inlägg om det där. Ja. Silenski och, och mm. han skriver nazister då. det är, är sant men Silenski ja han, han skriver inte att eh, judarna i Kiev dödades av ukrainska nazister. Ja, nej det missar han. Banderiter. För det finns inga ukrainska nazister. Nej, säger väst nej. Mm. Ja. Det roliga är att de fanns fram till 2014 i media om man kollar. Ja de... och Kolomoisky mm. var ju judenazist för säkerhets Ja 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 för fan han var han var fan värre än han Hedesarien under andra världskriget. Ja alltså fy fan alltså. Mm. Ja. Och det här är ju lite konstigt alltså hur det här kan... Ja 29, 30 september 41. Två dagar då så sköt nazisterna 30 000 judar i Kiev. Och hela familjer och, och män och barn och, och kvinnor och eh, även gravida alltså. Ja. Ja, jag vet inte vad, vad jag ska säga om de här jävla dumheterna. Alltså, det är vansinne alltså. Helt enkelt. Och eh, ja... Det enda som är mer vansinnigt är att försöka dölja det här. Ja. Faktiskt. Det är det som är. Men å andra sidan, nu, nu försöker han dölja det för att exponera det. Det, ja. det, det är ju så hela tiden här nu. Liksom. Det, men ja. Mm. Och man försöker ju här, ja. så, här saker för, Alltså vi som mänskligt måste ha kännedom om detta annars kan vi inte göra något åt det. Och vi måste ha en rättvisande beskrivning av det här. Ja. ja men och... att man blir upprörd av att det spelar ingen roll vem som skjuter hundratusen... Ja, man, man kan ju säga det. så här att... Vi måste ha en rättvisande beskrivning och det innebär också att den beskrivning vi har alltid måste kunna utsättas för ifrågasättande. Det, annars så blir det ju ja. inte rättvisande. Så är det. Vi har aldrig en fullkomlig bild. Liksom. Nä. Nej, I den... så fall måste du ha enda jävla människa som är inblandad för får ha alla deras perspektiv. Ja, och alla, alla de perspektiv som de människorna kommer i kontakt med i sina mm. omgivningar. Det blir rätt mycket, det blir hela jorden. Allting. Det blir några stycken. Det blir, det blir trots allt Gud, det blir allt. Ja, det blir ja, det är olyckligt olyckligt. Alltså. ja Och därför kan man inte resonera som de här gör alltså. Mm. Ja, och här, men, men vi ser ju mönstren här, i alla fall för eh, Ja man försökte kalla massavrättningarna i Babayar för en sovjetisk förfalskning. Ja. Ja som sagt. Jag vet det fan alltså, om man ska. Nej det enda, jag vill, det enda jag kan tänka mig att lägga till då det är att nu, nu för tiden i Sverige är det alltså olagligt att ifrågasätta eh, förintelsen. Ja är det det? Jag vet inte. Ja, det, jag har hört... Ja, förnekarna men... står väl i alla fall. Ja, ja jag såg det. Ja. Jag vet inte, det, det ska ha provas någon gång. Du kanske känner dig hågad? Ja, det behöver inte jag känna mig i så fall. Det ser ut som det ungefär kan gå dit än ändå liksom. Man vet alltså. Äh. Och Ar Arno Klarsfeldt, då en advokat för eh, föreningen för eh, ja, barn och döttrar till judar deporterade från Frankrike. Och, ja, vad ska man säga? Det här med... med ja, för att kunna bli då jämlika med europeiska familjer då eller den amerika, europeiska familjen så, så måste Ukraina vända sig bort från den här historien och liksom klarlägga vad det är för och inte glorifierar och då Banderistas och gänget där alltså. Nazisterna alltså. Och mm. de här som kollaborerade eller, i samarbetade med nazisterna och dödade tiotusentals judar. Och i Kiev där är liksom Babi Jar då en, en gata som, som går till eller så kallas för Stefan Bandera. han känner vi ju till lite grann. Så där. Jag vet inte fan, alltså. Det är nästan som gjort för att folk ska reagera borde på något sätt. Va? Ja, det verkar väl nästan så. Va? Ja, det verkar nästan ja. så. Och sen är det ju det inte bara den här nazistkulissen. Hela, hela judekulissen är på väg upp också. Och det här och Ja, och man kan inte bo, samtidigt då, vinnas de här judarna som blev dö dödade av nazister och, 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 ja, och tiotusentals ukrainer Och, och, och sen, så, samtidigt så, ja, glorifierar de som ja, dödade de här. Nej, alltså som, gr grina igen. över de döda och, och uh, hylla den mördaren. Ja, men alltså ja, nej. <laughs> Det är ju nästan svenskt. <laughs> ja. Ja, nej, nej. Ja. Som sagt var den som inte reagerar på det här måste ju vara du. du många. Bör. Ja, nej, det börjar bli väldigt sådär äh, mm. starka kontraster. Det börjar alltså. bli... mm, kontrastrikt skulle vi kunna säga. Accentuerat. Ja. Det börjar bli allt mer svart och vitt. Ja. Mm. ja. Det och... dras mot ytterligheter. Och världen är trött på Silenski hans billiga skit liksom. Ja. <laughs> så är det nog faktiskt. Så. Ja och det tycker väl Kim Jong-Uns syrra då. Mm. Ja. Jag är inte helt imponerad av idén om kärnvapenkrig. Äh. Ja, och hon ja, hon, hon då på att man ska lyssna på Ryssland här nu när de finjusterar sin mm. kärnvapen. Och snacket i väst som man hör då ja, hos de medie, det är ju att ja, men Ryssland de har dragit röda linjer men nej, fan, de har aldrig de har alltid backat liksom. De, inte alls det. de har dragit röda linjer och sagt att gör ni så så gör vi så här. Och de har gjort så där varenda jävla gång också. Mm. Det är media som beskriver det på ett annat sätt alltså. Det... Ja. <här> ja. Jag undrar om inte den där donnan blir någonting vi kommer få se en hel del av alltså. Det är väl inte helt omöjligt va? Ja. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, det är det faktiskt. Mm, ja, Lloyd ja vi, vi skiter i Lloyd Austin. Det är... Faktiskt. Och sen det verkar det vara så att Materiellen konstigt nog alltså, som hamnar nere i Ukraina. Det, den är närmare, närmast alltså. Ja, den är in... den Ja, men det, det är sådär alltså. Ja, ah, mm. det är grejer. Det verkar vara liksom en ren... Eh, ja. Mm. ja. Antingen tjuvhåller ju Väst på de nya grejerna för sig själv eller så har de inga kvar att skicka. Ja, jag vet inte. Mm. Ja, faktiskt. Mm. Men inte mig emot, skicka dit så mycket militärmaterial som möjligt, spräng skiten i luften, och ska bli med det till? Ja det kan ju lätt hänt att de blir stående. på det. Det, alltså, vi, vi har det för att bekriga oss själva. Det är ju fan helt makalöst. Liksom. Mm. Och tillfångatagna ukrainska soldater tro. rapporterar att myndigheterna i Kiev eh, ja, kommer att använda eller förbereder andra kemiska och bakteriologiska vapen. Ja. Hörru du, vet vi, vi har kommit 20, 21 timmar bak i tiden. Då är vi på söndagen alltså. Så... <laughs> Det är för att du tjatar så mycket. <laughs> ja, faktiskt alltså. Och, ja, vi... ja, vi har inte ens kommit till de här söndagsläsningarna i svensk media. Som nej, nej, Men nej. Du hade nej. ju lite sådana också. Ja. Och vi får väl snurra på lite. Vi kan inte ha alla de här. Det blir mycket ryskt då det här med Lavrov och, och, och så vidare. Och det är allvarliga saker. Och... Det är det. Ja. Det är tunga saker. Nu är det mycket tunga saker. Det är inte så mycket. Och vi var inte... Vi har... När var När var den då? Var det, är det fredagskväll det? Oh, fredag, lördag. Ja, jag kommer inte heller ihåg. Alltså. Ja. Men det här, det här är ju rätt så mycket. Liksom, eh, allvarsamma saker. Och, och ja. så svänger då, och, och Donald Trump har meddelat att Elon Musk kommer bli ekonomen som är ansvarig för federal eller offentlig konsumtion. Då. Han kommer jobba gratis och det kommer bli mindre federal eller offentlig konsumtion. Det är helt säkert. Han kommer att banta bort en del i ja, Sverige är ett extremt land som sticker ut jämfört med andra jämförbara mm. länder menar forskare. Ja, mm. det är ju konstigt. Ja, Vältyp. ja, jag, jag vet inte. Och ja. överbelastningsattacker mot flera partier under valet då i Österrike. Ja, konstigt ja. Mm. Mm. Jag har inte hört något snack om än i alla fall. Nej. Nej. De kanske använde ja, manuell rösträkning. Ja, Röstsedlar signerade ja, i förhållande till röstlängder. Ja, det, jag vet inte, men det kan ju vara så. Ja, sen det är, näst... är lite ovanligt idag i alla fall efter ett val oavsett vad det är i världen och inte höra någonting om val mm. Det var ju ett som sedan. Och sen det. gjorde jag momaket då att eh, sätta upp bilder där på sax exempelvis och, och mm. förklara det här. Och, och man får vara lite sådär halvseg i skallen om man inte ser liksom att det här är ju riggat liksom. Ja, och le ja, ja, ja. Faktiskt. Och det, jag... Någon hade ju tänkt någonting med naturresursflöden i, ja, i sikte. Ja. Alltså. Ju... ja, men så alltså. Mm. Ja. Det är ju inte svårt. Men fort du börjar tänka på naturresursflöden och det området där nere så är det ju inte skitsvårt att se att uh, ja, ja men <laughs> det kan så. nog ha en viss betydelse. Ja, ja religion, till exempel faktiskt. alltså. Mm. Ja, och eh, den här fel... Jag snackade om där med White Earp och, och den här diligensrutten där som brödde allt. Jag kollade faktiskt igenom serien ihop med ja Ja, Och där var US Marshals med då på slutet. Där ja. och... Mm. Det är lite det... roligt också hur de här de, de går från att vara sheriff till att driva bordeller och tillbaks till... Att tillbaka till det var lite annorlunda tider på den här tiden. Ja, det var lite mustigare helt enkelt. <här> helt klart. Ja, Nu har US Marshall i alla fall snutit in 3421 våldsamma flyktingar mm. i en nationell insats där då. Och, och Ja det verkar ju pågå grejer ändå bakom kulisserna på något vis. Det gör det ja och det här vi, jag skulle vilja se det som en demonstration till vad de är, är, är kapabla till att göra. Ja. Mm. Faktiskt alltså. Vi, vi kommer få se mer och sånt där. Ja. Både, både Marshalls och Nationalgården och ja. till och med reguljära. Ja. Ja det där är... Jag ska ja, säga fan det är. Ja, men, tre och ett halvt tusen människor i ett svep. Ja. De är... ja. <laughs> en liten fingervisning om vad, vad de är kapabla till. Så ja precis alltså. Hortalse och och Gabbard var hos... Äh... Ja. Laura Ingram. Laura Ingram ja. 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 Mm. ja det där är fan speciellt alltså. Optiken för amerikanerna är... Ja den är var just nu alltså. Helt mm. klart. Ja det får man säga alltså. Oh, ja visst ja. Självmordsförsök att besegra kärnvapenmakten. Ryssland är meningslösa säger Lavrov. Ja, mm. vad ska vi säga? Det är klart det är. vi säger ju inte emot han. <laughs> mm. Och i Irak och människor samlas efter mordet på Hizbollahs ledare och de försöker ta sig över en bro för att storma USAs ambassad i gröna zonen. Där och då. Mm. Mm. Okay. Det var igår kväll, jag vet ja. så... inte om har inte Men nu är det ju liksom... Nu är det ju minut... Ja, ja. ja, ja. Nu Fantast är det fan alltså. minut, ja. minut i vissa ställen. Mm. Och Utplacering av amerikanska medeldistansdeciler i Filippinerna undergräver regional fred och stabilitet av utrikesminister Vang Va? Ja, Vang har varnat för det alltså. Undergräver det fred och stabilitet? Det, det, var, det var konstigt. Ja. Det kan jag inte förstå hur fan det går ihop. Placera ja. ut vapen där och så blir det mindre fredligt. Konstigt. konstigt. Ja, jag vädjar till att undvika krig eller kaos på den koreanska halvön sa Wang under samtal med Sydkoreas utrikesminister Cho tai yul i mm. New York. I år utplacerade USA till Filippinerna tyfonmissilsystem som kan utrustas med kryssningsmissiler som kan träffa mål i Kina. Kina krävde att de skulle avlägsnas. Vad konstigt! Ja, ja känsliga jävla. Ja, eller hur? Ja, det tycker jag But också. Turk, eller? <laughs> ja. men så. <laughs> Ah, det är så jävla jävligt. Oh, oh ja, på tal om det, vet du. jag såg på Pulp Fiction igår. Jag fick bara för mig det att det var en massa såna under undertoner som jag i var i tusen år. Jag såg den där, alltså. Det är faktiskt ja, en ja. film jag har sett mer en gång. Ja, men shit alltså. Det där med, uh, uh. Crack pipe hard hitting neagle with a pair of pliers And a blowtorch. Liksom. Ja. Ja, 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 visst. Avslutningen där det är ju... <laughs> ja, hela filmen är ju... Ja. ja och Lavrov säger i alla fall att USA kände till förberedelserna av attacken med explosioner av mobila enheter i Libanon. Den attacken är omänsklig, sa han. Jag vet inte vad man ska säga om det. Nej, då... att... Lavrov brukar ha på fötterna när han säger så. Ja, på grund av västvärldens skuld är det omöjligt att tala om någon återställning av globalt samarbete som föreslagit av FNs generalsekreterare. Ja, det är klart att det, det är det ju så alltså. Och sen det är meningslöst och farligt att försöka kämpa tills segern med, med en kärnvapenmakt som är Ryssland. Ja, det kan man ju säga. Det kan man säga. Ja. Det är fan ja. att det behöver sägas. Kan ja. inte folk räkna ut det själva? Ja. De måste få det skrivet på näsan. Ja. Det är helt jävla ofattbart. Ja. Och Peter Wolodars grej Elon Musk manipulerar X för att stimulera sitt eget superego. vet inte, han tar ner flaggan totalt här nu, eller vad är det han håller på med? Jag börjar mer och mer fundera på om inte han har suttit där och för, för motverkan, alltså, hela tiden. Ja. Är, antingen del så är han ju helt jävla hopplöst efter i allt. Och all... Ja det verkar fan alltså svårt att han är så här jävla dum i huvudet mm. alltså. Och det är ju det, jag kommer ihåg den jävla frysboxen. Ja, bara det liksom. Vilka, vilka, ja, men vilka journalister var det han satte där? Det kanske inte var helt fel att sätta någon där, vem vet? Nej men vet man ju inte, nej. nej. Precis. Så jag, jag, ja det här är ju en artikel som är inte ens ja, alltså... Ja. Ja. Nej den får man läsa på eget bevåg. <laughs> jag skummar igenom Jag vill helst inte göra om det. Nej men alltså det här är ju liksom helt otroligt. och, och... Ja. Jag vet inte. V vad ska man säga? Elon Musk manipulerar X och stimulerar sitt eget superego i rubriken. Ja. Och det blir inte bättre sen i bruttexten. Nej. Nej. Och, och... ja. Politik, enorm rikedom, globala techplattformar har blivit allt mer sammanflätade och det finns gott om nyttiga idioter som är beredda att göra avkall på demokratins kärnvärderingar när de vädrar närhet till den nya makten. Jag vet inte vad man ska säga. Vad är, vad? Finns en djupa staten i Sverige eller inte, Peter Wolodarski? Ja, det, det, det tycker jag var en bra sammanfattning och så kan vi lämna den artikeln. Ja men lite så va? Finns det i ja. djupa staten Peter? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Mm. Och som vi ändå håller på så kan vi fråga också om det valutafinansiella ja. systemet är skuldmättat. Ja. Kan roboten rädda oss ur kaninhålet? Det handlar om AI där alltså. Ja, det är fan fantastiskt. En helt underbar artikel. ju ja. Kan... Gissa om det kommer att bli smågrejer om diverse ämnen där folk kan faktiskt få reda på hur det... Ja, de ja men eller hur? Ja. Det är Eller hur? Mm. Och, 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 man, man, man... och det är väl så det får introduceras naturligtvis. Ja, precis alltså. Och... och... Mm. Ja. Jag vet inte den här... Alltså... Nu ska inte jag säga vad man ska göra, men... men för... Det blir som man ropar, får man svar vad det ska man tänka på. Mm. Så är Det mm. Det ska man vara jävligt klar över när man pratar med de här robotarna. Ja. Så. Mm. ja. Det gäller och det, det är ju, och det är frågorna som är de viktiga. Ja. Mm. Så, så om man ställer den då i termer av alltså... 2190 amerikaner fick själva berätta för roboten om en konspirationsteori. De trodde på hur starkt övertygade de var om det stämmer och vilka belägg de tycker talar för den. Sen fick de samtala med chattroboten som noga kunde gå igenom varje påstående och så vidare. Mm. Och, och Då kan man ju säga att man kan ta den offentliga versionen och köra in där och istället. Ja, visst. Mm. Så får AI leta upp allt som finns i övrigt. Absolut. Mm. Och fan vet om inte det är redan är gjort. <laughs> <Det> är en hyfsat <laughs> stor omfattning. Men jag vet inte. Vi får läsa se. Inte jag heller. <laughs> mm. <laughs> inte alls faktiskt. Nej. Mm. Ja. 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 Ja, det där, det där är ju lite speciellt. alltså Mm. Och, och som sagt, det vore ju jävligt pinsamt om det visar sig att Nasra al-Sarallah inte är avled, men han måste vara borta ändå. Alltså, på något vis känns det som. Alltså, det kommer ju finnas, det är ju samma sak med... Det kommer ju finnas rätt mycket underrättelsefolk, eller ja, vad ska vi säga? Underleverantörer av tjänster, så att säga. Som kommer att bli arbetslösa. De kan ju mycket väl tänka sig åta sig olika uppdrag som, ja, ni hämndsyftet rent utav alltså. Mm. Det är på jävla låg nivå alltså. Ja. Mm. Ja, så men det, det finns ju. Den risken är ja. Ja. Och jag tror vi ska... Det här var lite konstigt med Anders Q. Björkman där i Svenska Dagbladet bokmässan. och Bokmässan. Jag, jag tog Johannes eh, ja 1.1 då. då. Mm. Och, och Jag tänkte att semantiken kan vara värd att läsa upp i det här. Då då. Och det handlar om Bibeln och sådär, men, men det behöver vi inte kanske inte fördjupa oss i. Men be, i begynnelsen var ordet och ordet var Gud. Och, och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Genom honom har allt blivit till och utan honom har inget blivit till som är till. I honom var liv och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Det där tror jag är någonting som folk skulle läsa igenom och fundera på vad det här så att säga egentligen kan betyda också. Mm. Ur ett, det... semant ja. ja, ett semantiskt perspektiv? Ja, ett semantiskt perspektiv. Eller ur ett semantikperspektiv, eller semantisk perspektiv, jag vet inte. Vilket mm. man tycker nu är bättre. Men det här är ju liksom utan ord. Ja, vad, vad finns då liksom? Ja, liv finns ju. Eh, det vet jag inte om inte ordet liv finns. Mm, nej, okej, okay, fan, <laughs> visst. <laughs> Men så, eh, ja, jag, det, tror det det jag, jag tror allt det här, i begynnelsen var ordet ord och var, Gud. Jag, utan ord så finns ju ingenting att prata om. Utan ord finns inget att prata om. Utan mm. ord kan vi ha svårt att beskriva vad det ja, är ja. vi upplever det helt enkelt. Så ja, så är ja, absolut. Ja, man, man får men sam men sam samtidigt behöver inga ord få leva, absolut inte. Nej, det, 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 det är så det sagt... Det finns ju massor man Ja, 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 för tid. fan alltså. Men, men man, man, man kan säga så här att orden och kommunikationen är ju så att säga det som skiljer det det. oss från... Det är det som skiljer oss från andra hushåll, ja. ja. så vi kan mm. bedöma. Absolut. Det så. Ja. Helt klart. Mm. Det är den enskilt ja. största skillnaden som jag ser det. Alltså. Ja. Och, och det här med religionens roll är det han håller på med här i den här artikeln. Och jag, som sagt... Det... Religion utan ord. Ja, det kan du ge dig fan på. <laughs> det, det är vad det är. är, det. <laughs> ja. så är det. Ja. Gud utan ord. Ja ja ja, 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 ja. Man hör nästan på, på de här resonemangen du försöker tänka igenom det här. Vad fan står det där egentligen? Men kan inte det här betyda det här också då i så fall? Jo, det kan ju det. Det, det är ju liksom det som är poängen i det här. Och, och... Ja, det skulle behöva beslut på det där. Så någonting men... som är väldigt vanligt bland folk tycker jag, det är de, de, får, det är, de får till sig någonting och så kommer första tanken, sen är det stopp. Det kommer inga fler tankar. Men, men jag menar, om man tar den här Johannes sättet. Och, och så tänker man igenom det där så ser man att menar, det där inrymmer ju precis allting, religion eller inte, det spelar väl ingen roll liksom. Det, ja, men, men för de som nu inte klarar av att läsa igenom det där och förstå den kontextuella innebörden. Ja, men då får det väl finnas ett väsen då, vad fan. Bara de liksom inte gör andra illa. Sådär. Det är ju det, ja, ja det ju det. Ja. Ja. Och det är ju det här att, alltså, jag tror inte så mycket på saker som inte går att förklara. Jag tror mindre på dem helt enkelt. Jag kan se saker ja, och jag kan känna saker. Det kan jag göra. Jag kan få intryck. Ja. Men jag behöver inte kunna förklara allting så alltså. Men, men, men man får ju ändå sträva efter ökad förståelse hela tiden, det är inte minskad förståelse. Det kan jag ju hålla med om. Jag ser ja. ingen anledning att söka efter minskad förståelse eller mindre. Nej, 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 nej. Varför skulle jag? Nej. Ja, nej, precis. Det är ju depression det. Ja, kan man ju nästan säga i alla fall. Det som är ihoptryckt lär ju minska. Den ja. Transor, när trycks ja. Sen Nej. så utviker det sig kanske väldigt fort. Men det... Ja. <laughs> men det exploderar. Så kan man ju säga också. Mm. Mm. Trycket blir för mycket. Så. Ja, och eh... Det var och på tal om tryck, då, så, fan, det trycker på, på, på ja, ja, men nu får du komma tillbaka. Vi kan inte liksom stanna på söndag morgon. Liksom. Det går inte. Kom igen nu. Jag posten. kommer tillbaka. Också. Men ja. du, får, du får klara dig själv några minuter. Ja, ja, det är lugnt. Ja. Ja, nu finns chansen att köpa ett eget flygfält I alla fall med hangarer och allting. Och det här sker alltså samma sväng som Sundsvalls flygplats ställer in alla SAS flygningar? Eller SAS ställer in alla flygningar ska jag säga. Från flygplats. Vad är det som händer? Ja. ja. vi vet ju att vi måste återindustrialisera. och så. Vi vet att det är inte bara eh, kalanka med, med, med mixen. Så där. Det finns en tanke bakom. Mm. Det gör det. En del är Återindustrialiseringen. Mm. En annan del förefaller var den historiska belysningen. Mm. Och Gällöberget stänger. Mix köpte per Maskand i Ljungaverk. Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Det, det är lite speciellt, får man nog fan säga. alltså. Det måste man säga. Och ja, Jag vet inte. Jag tog upp den här Red Lundin, alltså. Och, ja, tillsammans med en bild på Al Capone. där. Och, det kan ju vara värt att tänka på det här, faktiskt. nu. Det, det måste jag säga också. Och Ja, hur länge har den djupa staten placerat ut personer från blygsamma förhållanden som sedan blivit ekonomiskt framgångs eller inflytelserika? Eh, eller har somliga bara sjukt flyt helt enkelt? Nej, eh, tur ena omständigheter kommer till förberedelse alltid alltså. mm. Ja... Och Kristerssons lilla ord gör S-ledarna ilskna, Torbjörn Nilsson i Svenska Dagbladet. Och det där är ju lite speciellt alltså. Om vi då tänker på den här artikeln och så tänker vi på proposition 74 DC avtalet att den djupa staten faktiskt existerar. Och då blir den här artikeln jättekonstig. Och, ja. Som så mycket annat nu för tiden. Ja, det gör det faktiskt alltså. Tony Johanssons fjärde spänningsroman har en underbar intrig. Sverige spränger Nord Stream 2 efter att Turkiet i förhandlingarna i Madrid 2022 ställt ett krav, ett hemligt krav om att Sverige just måste förstöra den här gasledningen i Östersjön för att landet ska få komma in i NATO. Turkiet vill nämligen i en framtid av fred bli den stora leverantören av gas från Ryssland till Europa. Big business och NATO alltså. Ja, ett team från Särskilda operationsgruppen slår sig samman med några rävar från kontoret för särskilda inhämtning av och tuffar ut på Östersjön i och i en gammal fiskebåt. Dyker ner och apterar tre sprängladdningar och så är Nord Stream 2 historia. Ja, de har in inga sensorer, de har ingen skydd på den där överhuvudtaget men skitsamma. Ja, Sverige välkomnas till Nato, allt blir bra. Förutom då, det är ju en spänningsroman, den detaljen att en skånsk journalist och en skånsk polischef kommer försvarsmakten och de stockholmska politikerna på spåren i jakten på den stora sanningen. Underbar fiktion som sagt. Fast boken har nog sin poäng i verkligheten också. Jaha. Tony som är till vardags chef för socialdemokratiska kansliet, i region Skåne och är en förgrundsgestalt i partivänstern. dem från falangstrider i SSU, nej till EMU-kampanjer och så förstås en av de i partiet som hade svårast att svälja skiftet från Nato, om Nato från vintern 22. Och så har han en storebror som heter Morgan Morgan Johansson alltså. Jaha. I boken förekommer en justitieminister, regeringens grand old man som kritiseras skarpt för att ha glömt bort Ådalen 31 och luckrat att uppgränsa mellan polisiära och militära befogenheter i terrorbekämpningen. Ja, var det inte så att Ådalen egentligen var en riggning bara den i sig? Och att när kaptenen Masterton och, och Rapp och Pigg och vad fan de hette, de här soldaterna, de fick löjliga straff också dessutom. Var det inte så att det här var, för det vart ju i alla fall effekten av Ådalen, den stora effekten. Det, det mm. var, väl, var väl ändå det att militären inte fick användas inne i landet. Och det var väl för att militären inte skulle få några idéer om att det här kanske inte alltid gick rätt till på det sätt som det borde. Det, det skulle ju kunna vara en risk i alla fall. Och, och, men, men så vart det ju då... Ja, det vart ju senare några Saltsjöbadsavtal. Och det var ju fantastiskt, det vart ju på Wallenbergs hotell också. Mm. Ja, ja, ja. <laughs> ja, <Just. laughs> Ja, men eller hur alltså. Ja. Eh, ja, det är nog också en underhållande detalj. Men brödrabråk och högtflygande konspirationer, teorier eh, och sido. Det är riktigt eh, viktiga i boken är nog att Tony Johansson i form av den fiktiva journalisten Erik Larsson levererar sin förklaring till varför Sverige trots allt övergav 200 år av alliansfrihet 2022. Alltså. Mycket enkelt. Ja, eh, Socialdemokraterna rädde inte ut frågan i valdebatten och hellre än att förlora valet dödar man frågan genom en kovändning. Ja, man, det, det kan man ju säga men idag står ju, det står ju en hel analys om att det är, är så. Mm. Ja, i, i Dagens Nyheter. Ja. ja. Det är inte kul att jobba på media nu. Nej. Den historieskrivningen är Johansson långt ifrån ensam och Ringer man runt bland Socialdemokraterna som sörjer skiftet, som i vissa fall ännu är nu kritiska till medlemskapet, det är just det man får höra. Det berodde till hundra procent på rädsla för valet. Absolut, partiet ändrade sig när opinionsnissarna kom med sina siffror. Och, och det, det står ju då att man, man så att säga, offrade svensk säkerhet för att gynna partiet. Ja, precis. Ja, det vet jag inte. Det här var ju konstigt alltså. Mm. Ja, så, så, så... Men det är länge konstig Politik det är ju kohandel, det vet ju ja, jag. Ja, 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 precis alltså. Mm. Ja, jag vet det, fan alltså. Det... När Ulf Kristersson talar om transatlantiska länder låter det ofta som att Nato, själva organisationen i inte att försvarsalliansen skulle vara ett medel för att nå ett, ett delvis annat mål, ökad svensk säkerhet. Ja, I det skiljer sig dagens ledande moderater från tidigare generationer. Men en svensk politik av idag består av tre aktörer. Moderaterna är den tredje största och de båda större Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna bytte båda hastigt åsikt om NATO för två år sedan. Nej, jag vet inte, vad ska man säga om det här Gunnar? Det verkar jättekonstigt. Är man medveten och inte tänker på en djup stat så... Mm. Mm. Ja. Ja. Jag vet inte. Det där är ju liksom. Polit, den politiska adeln. Jag ska säga, den politiska representationen är ju. Var det är. Vi har nu, ju val i det här landet om två år. Ja. Mm. Mm. Det kan man ju säga. Mm. Jag undrar, jag. Svenska Dagbladet, den för vuxna. Den där var det lite bra, alltså med olika bild av världen. Ja. Och, jag vet ja. inte riktigt alltså. Det här är... Eh, eh, en sån här artikel... Eh, uh. det, det, är hellre... ja, det var hon, Lotta. Hon har skrivit om Tyskland förut. Ja, ja hon, precis kankar, alltså. krass, Ja. Exakt, alltså. Tyskarna själva har inte en gemensam bild av sitt land. Det är delat, alltså. Mm. Jag tror varje individ har sin egen bild. Ja, jag tror också det, faktiskt. Jag, jag tycker dessutom det är helt jävla makalöst att man måste tala. Att <laughs> alltså, man inte kan komma från det själva. Alltså. Men man kan ju tycka så, faktiskt. Men man kan tycka så. framförallt ja. framför allt... Hon uppmärksammar liksom... Vad ska ja. vi säga? Media. Nu börjar de fan tugga på varandra mm. inom media helt enkelt. Ja, ja för mig... Ja. Tyskland är ett Sverige för vuxna. I korthet att våra länder är förbluffande lika men att Tyskland blir medborgarna inte behandlade som barn. Eh, ingen stat lägger sig i den enskildes petitesser. Sakfrågan diskuteras i hårda ordalag utan barnsliga personangrepp. Tyskarna, ja, tyskarnas streitkultur, stridskultur, betyder att man tillåts inte ha olika hållningar och diskutera sakfrågan i hårda ordalag utan barnsliga personangrepp. så att man respekterar olika perspektiv. Och att man som skribent hellre än att tvingas, tvinga in läsaren i en polariserande åsiskorridor med hjälp av infantila påhopp tillägnar sig en estetik och skiljer, skiljer utbildning från bildning. Till exempel, jag utgår ifrån att Svenska Dagbladets läsare kan se skillnad på en text som ropar på klick, konflikt eller självhävdelse och en text som försöker ge ytterligare en facett. En blick på omvärlden från ett eh, personligt, aldrig privat, men genomtänkt och erfaret perspektiv. Det var ett från för mycket där och ett ur för lite. Men ändå. Philip fransen ja, tycks utgå ifrån att DNs läsare inte klarar av det här. Det är på något vis så att de här två, de verkar inte ens vara sams längre. Alltså. Och när de inte ens håller i sams då, de här, då faller de. Ja, visst. Mm. det gäller i hög grad. Det går, alltså, ju inte, för... det, det går ju liksom inte för de här som i USA, Du går inte att ha med här sittande där och prata om konstitutionen och säga att den här gäller i grund och botten för oss alla i det här landet. Och så kan man inte ha ketchup liksom. Ja, då kan man inte ha det där, vi måste, alltså, vi, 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 måste, vi, måste vi, må, vi måste ta bort yttrandefriheten. Det här går inte. Va? Det, ja, men det, det går inte. liksom alltså, det, det, alltså, det blir inget trovärdigt. Alltså. Inget trovärdigt alls. Det. Och, och, tänka sig, jag tror så här, det vet man om. Det skulle kunna vara lite därför det spelas ut tror det faktiskt tror inte här det skaver och det svider hos de är mediemedvetna. Ja. Och nu, nu, det är nu, nu vet du en annan konstig grej, alltså, nu är det hög risk i bostadsrättsföreningarna och, och de kan vara dolt pansatta. Alltså. Det kan vara ytterligare belåning alltså. Ja, det är ju konstigt. Det är inga små pengar. Ja, ja, ja jag är slagen till häpnad. Ja, alltså, alltså. Skulle kan kunna göra alltså, och, ekonomiska Och problem. ansvaret för den här pantregistreringen den ska inte ligga längre på bostadsrättsföreningarna och då blir det alltså staten som ska föra det här registret. Mm -hmm. Mm -hmm. Så bra. Ja. För de har ju proposition 74 Och luta sig på. Sig. Det kan det, man, kan man det. säga. Det kan man mm. säga. Mm. Ja, kan vi, man vet ju inte. Det kanske om oh, det blir så där och förvaltning och så. Så kanske bostadsriserna bara. <skratt> <skratt> Eller också så går de söderut. Något blir det ju. Jag vet inte. Och, och nu, nu finns det kontext. I... Övermått alltså. En företrädare för eviga. Så Den här tycker jag var... Ja. Ja, ja. Anna Kinberg Batra. Ja. Nu ska vi tänka till här. Om det ena var en saga med svartvitt moral så var det andra ett mustigt högborgerligt fa familjedrama. Det var mustigt du vara de också. Det var inte så ofta för. Vi börjar med balladen om Kinberg Batra, den bitra. I så många år fick Stockholmsarna äta upp vad hon sagt om lantisar. Men likt Askungen strätade hon på och förstod, ja, och förstod plötsligt på balen på slottet partiledarskapet. Men hur är det när drömmar går i uppfyllelse? Hennes företrädare hade låst in henne i överenskommelse för att utstänga SD från makten. Eh, ja, som väckte partiets vrede. När en föll öppnade hon upp för samarbete med SD. Då fick hon sparken, eller kicken. ja som en Rapunzel som flydde från flydde tornet blev Kim Barbatra befriad av avgången. Hon blommar upp i tv-soffor och flyttar med kändesmaken in i huvudstadens residens. Men så rasar allt igen och den stolta maktkvinnan i palatset bredvid slottet har varit nonchalant och brutit mot grundlagen. Att oppositionen klagat verkar inte bita på regeringen. Men när stödpartiet började leta efter högafflarna och fick understöd av heders-sverigedemokraten Staffanstorps starke moderatman Christian Sonesson ökade kanske trycket. Hade lantisarna nosat upp genuin folklig ilska över storstadsklägget? Men Kristersson spelar rollen av nedleherskaren som fruktar att det nordiska guld Medborgarnas tillåtelse i samhället skadats av otillbörliga anställningar i statsapparaten. Men vem vet alltså? det de, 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 kanske inte är de första av den typen. Jag vet inte. Det lägger jag Han skyddar inte sina egna, men är så är, bara att pinan blev kort. Dagen efter JO-kritiken fick AKB sparken. Ja, Kristersson har tagit hennes jobb ifrån henne, igen. Han har blivit statsminister på hennes vändning mot SD. Han genomför hennes NATO-anslutning och migrationspolitik. Hon, de, hon däremot har blivit personernas Mona Salinen en Batra non Grata. Och, och det är nu jag ser framför mig hur Kinberg Batra blir Maleficent. E, tror jag Det heter. Men, ja, Disneys omtolkning av den onda fen i Rosa En egentligen god varelse som blir skurken genom mänskliga svek. E, man liksom e, hör vansinnestjutet från Elefantkyrkogården. Ja, det där tror jag man ska tänka på. Bara, vad är, vi vad är, hon är hon så dum i huvudet egentligen? Tror? Det vill ju inte gärna tro det som vanligt. Det vill ju gärna tro gott om människor. Ja, man vill ju gärna det. Och är hon inte ja. det, då är ju det här något annat. Ja, då är det något annat. Mm. Ja, tillbaka till avteckningen av bronsbysten av den tidigare statsministern Fredrik Reinfeldt. Kanske var det riksdagens extremt pampiga nationalromantiska marmortrappa i fonden som fick mig att se ett, ett Täbymoderat Fanny och Alexander. En potent blandning av borgerskapets vikt vid yta och ritualer och komplicerade familjer. Partipatriarken Reinfeldt mötte sitt eget parti, samma parti som ägnat det senaste decenniet åt rituellt fadersmord. Han tackade käre Ulf för att han har gjort en lucka i statsministerschemat för att närvara. Käre Ulfs, som lett den kliniska utrensningen av Reinfeldt-eran, ur partiet ner till att ta bort prefixet ”nya”. Kristersson som sitter vid makten med hjälp av det parti Reinfeldt gjorde allt för att isolera. Julia Kronlid, Sverigedemokraterna, var på plats vid ceremonin. Hon förklarade efteråt att hon var där i rollen som vice talman, inte utsänd av partiet. Alltså Julia det är hon Kronlid. Vice talman? Nu Conny, nu alltså. Ja, du och jag har väl haft lite, ja. Så alltså. Ja, ja. ja. Jag, jag känner det nu. <laughs> <laughs> Hon är alltså vitset avfin. Ja, det kan man inte tro. Ja, någon ska ju vara det. Jaha, eller? Ja, eller Ja, från det Reinfeldt beskrev som sin största och skickligaste bedrift. Alliansen var, bara, var det bara Center som skickade sin partiledare. Det som nu numera samarbetar med Socialdemokraterna, vars föreledare Stefan Löfven såg det som en av sina största bedrifter att bryta upp samma allians. Finns det ens något arv kvar som Reinfeldt och Bråkom? om? Om man tror på berättelsen från arbetslinjens skapare Anders Borg, Sven Otto Litterin och Ulrica Schengström. Eh, och ett av de mer värvade de alltså Fredrik Reinfeldt som en slags talesperson. Ja, och det kan förklara en del i så fall. Alla Reinfeldts skapelser. Decemberöverenskommelsen, Nya Moderaterna och Alliansen har alla skickats till tippen av det efterkommande. Det var konstigt i tiden. Mm. Mm. Lite så va? Ja. Jo. På ett sätt är kanske Fredrik Reinfeldt mer lyckad som familjefader än landsfader. <laughs> Här i ligger många paradoxer. Vänstern må skandera att det privata är politiskt men det är Magdalena Andersson man och barn man aldrig ser röken av. Det är han ju. Friberg. Det är han ja. ja, ja. ja på Handelshögskolan. Ja, ek ekonomiprofessorn. Jacob Wallenbergs professur. Mm. Ja, Borgerligheten vill gärna ha en separation av offentliga och privata sfärer men samtidigt amerikansk kampanja med familjen. Eh, Reinfeldt var som en klanledare sett till antalet släktingar han bjudit in för att delta i, <här> i ceremonin. Kanske lite plåster på såren som han själv sa för hur mycket han laddat för det ovanliga efternamnet med. Mm. Ja... Under Reinfeldts statsministrande var det han och Filippa och de tre barnen, i ärlighetens namn var Familjebilden lika platt som tv alliansregeringen gav Victoria i bröllopsgåva. Det var Camilla Läckberg, Dabus och korvgryta. Ofarligt vanligt. Sen blev det lite mer pikant med andra mandatperioder, skilsmässa och att Reinfeldt gifte om sig med sin presschef Robert Lenius Som han fick barn med. och skilde han sig från. I somras presenterades nya kärleken Anna Nordin. Fredrik med det öppna hjärtat för kvinnor. Alla var på plats i riksdagen. När bysten var avtäckt frågade jag alla tre om de tyckte de var hon fångat det jag såg som Fredriks största tillgång, de uttrycksfulla ögonen. Den nuvarande, Anna, ja, och... den nuvarande Anna Nordin svarade det korrekt och uppskattande. Filippa och Roberta var, mera, eh, var med exhustruns ex privilegium något mer allianta. Men med värme och utan ett spår av bitterhet mot pappan till deras barn. Vi hade precis spelat in ett poddavsnitt om vilken statsministerhustru som gjort bättre jobb än maken. Filippa Reinfeldt toppade listan. Hon som alltid hade sin egen politiska karriär. Hon som alltid såg som den sociala delen av powerparet Reinfeldt. Den som knöt kontakter med hennes make mest stod tyst i ett hörn. Filippa Reinfeldt stod upp i en av trapporna, som för att ha full överblick över situationen. Jag passade på att fråga om hon visste varför det hade tagit tio år för Bystorp att komma på plats. Hon svarade att hon skulle agera som min privata presssekreterare, tittade snabbt ut över vimlet och kallade eh, Mamma Myndig till sig äldste Gustav. Han förklarade att reglerna om hur långt regeringschefandet krävdes för att få en byst hade fått lite partipolitisk färg. Den gamla regeln om tio år misstänkte moderater var lite specialskriven för att Göran Persson med just tio år i bagaget skulle räknas in. Moderaterna lyckades få till förändringen att det skulle krävas två mandatperioder ett tag efter att Reinfeldt avgått. Så han blev liksom uppgraderad från medaljong till byst i, under processen. Tänk att ha en son som liksom... kämpar ja, liksom kämpa för ens eftermäle. Det måste ändå ses som lyckad, ett lyckat faderskap. Och exfruar och en släkt som klarar av ett helt fototillfälle utan dramatik. Till det har hans ansikte frusits fast i brons. Generationer av skolklasser kommer att valsas runt för att se den här bysten och de kommer att tänka vad de kommer att tänka om det reinfältska arvet. Har vi ingen aning om. Det, säger det beror han ju själv. på vad vi kommer att berätta för dem. Ja, men det sa han ju själv. Det vet vi inte riktigt vad det här blir efteråt, sa han väl va. Ja, kanske även Anna Kimberg Batras rykte rehabiliteras, står det här. Mm. Ja, Käre Ulf har hyllat och straffat sina företrädare under loppet av en vecka. Klarar han av att sitta hela mandatperioden så kommer han med de nuvarande reglerna att förevigas med en medaljong. Om man nöjer sig med det. Mm. Ja, man vet ju inte vad Anna Kinberg Batra är för någon. Nej. Det vet man ju inte. Hon är lite väl jävla korkad. Ja. Alltså, det... Kan Billström ta över efter Kimberg Batra då undrar man här. Och inte nog med det förstår du Conny. Om du har läst igenom det Har du gjort det? Nej. Så att jag nog i bilen. Ja, ah, nej men jag skrev så här. Och så, se där ja, Wallmark blev minst en ambassadör. Där. Det visste inte jag förut. Men det blev han tydligen. Han har ambassadör i Köpenhamn. Alltså. Mm. Och, och just till den ambassaden har jag familjärt haft några kopplingar sådär. Faktiskt till och med. Mm. Och, och så. så det, det, det är lite, lite spännande. Och Till vallmarkar jag också men, men så står det så här alltså, någonstans att eh, det, här, det är en massa turer som går fram och tillbaka. Så där. Och, och, eh, bland En av de här människorna som eh, dyker upp här eh, är just Hans Wallmark, Alltså Det är ju konstigt. Mm, som landshövding i Stockholm. Är inte det lite Latcho? Och du har väl haft en del diskussioner själv med Hans Wallmark på nätet vill jag minnas? Nej, på det gick ganska sida. snabbt. Han blockerade mig ganska omgående. Jaha, ja, jag har varit vän med honom i evigheter. Ja, han frågade bort mig visst. av någon anledning som jag idag har ja. betydligt lättare att förstå. Mm. Mm. Nej, jag, jag, jag var inne på hans sida faktiskt. Och, men det var inte många kommentarer jag fick ställa där innan. Jag... Det ah, ah, och dessutom gjorde han det sådär fult också, liksom. han blockerade inte med en gång utan låter diskussionen dra ut och sen två, två tre dagar senare då blockerar han Ja, ah. ja, det där är ju lite... Mm, men det kan man ju kanske förstå att han gjorde? Mm. Ja, ja, fan, fan alltså, han, alltså. De frågorna kommer jag inte ihåg exakt. Vad jag för mig det hade med Kina och Huawei att göra. Jag ska inte svära på det men... Nej, nej, nej. nej. Jag kan mycket väl förstå att han inte hade gjort <hör> ah, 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 ah. mm. så. Fan. Ah. Ja. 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 Så, ah, så det är superdiplomatiskt jag är ju inte alltid. Så. Ja, men jag undrar om det kanske varit säkert när det kommer på sig alltihop det här det? Mm. Under rätt lång tid alltså. Det är nog faktiskt så. Ja. Man kan väl säga att det, det borde vara så. Mm. Jag, jag får mer och mer intrycket, faktiskt att återgå till överhuvudena Wallenberg då. Ja. Att, att den generationen som är nu de har mer eller mer översett nedmonteringen av sina förfäders arbete. Ja, lite så. Va? Mm. Ja, lite av det. Den uppfattningen får man mer. Ja. Det, det är så. Mm. Och i också. de har ju varit medvetna om det. Ja, jag är också helt. Övertygad. Ja, hörru du, nu har vi hållit på rätt länge och vi tar med fan inte ens på lördagen alltså. så det... Och jag vet inte, vi får väl, eh... ja, det, det är väl... <laughs> Brixländerna bri, bri, har förespråkat skapandet av en gemensam skattemyndighet. Mm, det kan man ta, det är en bra grej. Ja, för det, det, det skriker många om. Ja. Men jag kan mycket väl tänka mig med ett schysstare ekonomiskt system så kommer skattetrycket och, och att, om inte mm. försvinna, så minska betydligt. Ja, i spålla med och Hassan, alltså, alla överlevde den här massiva raketattacken. Men det verkar ju bara korkan att säga något sånt alltså. Ja, först säger de ju att han inte gjorde det och sen säger de att han inte... Gjorde det. Ja, jag vet inte. Nej, vi får nog Och... räkna hans alltså. borta. Ja, faktiskt. Och Hisbollah kan snart tillkännage till Hashem Safidin som ny generalsekreterare som kommer att ersätta Nasrallah, rapporterar New York Times. Då. då får man se det för Hashem Hassem safidin är en framstående figur i Hisbollah som för närvarande tjänstgör som chef för rörelsens verkställande råd. Han är också släkting till Hassan Nasrallah. Han har nära band till Iran och är släkt med Kassim Soleimani. Hans son är gift med dottern till Kassim Soleimani, den tidigare befälhavaren för Quds, då, som dödades av amerikanerna på en motorväg nära flygplatsen i Bagdad. Ja... <laughs> <laughs> ja... Så lider den officiella historien. Ja... Mm. Den i alla fall. Och sen kommer den här Ja, vad ska vi säga? Ja, Ishiba. Utklädd då till, till äh, demonen Majin Bu från ja. Dragon Ball-serien. Alltså. Men shit, alltså. Ja, det är alltså, den nya japanska premiärministern. Ja. ja, precis. Alltså. Ja. Man tyckte Zelenskyjs för detta karriär med studsande och hoppande. Och, ja, och... precis alltså. Ja, och, och, och ja, finnas president Stubb alltså. Ja. Seriöst efterbliven heller. Ja så alltså det bara Ukraina har redan vunnit den största striden och lyckats avvisa förryskningen, sa den finske ledaren. Han noterar också att om Ryssland inledde en hybridattack mot Finland och Estland skulle de behöva svara. Eh, ja. Eh. Vad är en förryskning förstås? För jag vet inte vad ja, det är. Mm. Nej, inte jag Nej, faktiskt alltså. Mm. Ja, ja. Oh. Det kan ha något med språk att ja. göra. Ja. Och Zuckerberg är världens fjärde rikaste nu. Ja men han kanske köper Google här nu då för oh. jag läste nämligen att Donald funderar på att stämma Google. Så det Jaha. Så ja. ja. Oh, Aha. Och, och det här Ja, S-politikerna vill prisa världens största troll. Ja, ja, det är han som ska vara då rationaliseringsminister i USA under Donald Trump då. Eh, mm. Det är Elon Musk alltså. Ja, jag vet inte, det är konstigt. Ja. Enligt mm. en S-parlamentariker i EU då alltså så ja. är det Ja, det känns som hon åker söderut i alla fall nu. Det tror jag. Oh. <laughs> jag hon det stod, ja. Hon står väl i knäna, upp till knäna i svavelsyra redan nu känns det som. Ja, det där är ju inte smart sagt just nu nej, om nej, man vill nej, ha nej, en karriär nej, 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 i alla fall. Nej, nej. Nej, nej. Marfon säger så, ja det, det vet man. Ja, och Northvolts vd vann entreprenörspris av egna revisionsbyrån. Ja, ja. Mm. ja vadå? Då? Mm. Nej, nej, jag tyckte jag var lättroad bara. Ja, ja, ja. Det är klart att man Uh -huh. nah. Vi kan ju konstatera uh -huh. att Sverige är inte är världens största språk eller svenska. som vi säger. Svenska är inte världens största språk, eller hur? Uh -huh. Vi har sex nobelpristagare i litteratur. Ja. <laughs> uh -huh. uh -huh. uh -huh. På tal om att dela ut priset till så halva. Ja. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Och Kina hindrar export av batteriråvara till Sverige. Ja, det här är, det är inte planerat alls alltså. Nej. Mm. Nej. Det bara ja. blev så. Ja, det bara blev så. Det spelar ju å andra sidan ingen roll eftersom det är går vidare från något Så de behöver inga råvaror. Så skitsamma. Mm. <laughs> ja, jag vet inte. Ja, det, det är ju liksom... Ja, och Jemen säger att de tänker skjuta på Israel om att Israel får så Jag såg som tidigare så då att Israel skjuter på Jemen nu också. Ja, precis. Israel verkar skjuta på allt och alla för tillfället. Ja. ja och, och, och Kim Jong-Un säger att den ukrainska president Zelensky är en skådis som spelar sin roll bra i den eh, usa skriptade pjäsen liksom. Mm. Mm. Ja, ja, kan man hålla med om. Men sen har du en av Kimber Batra här. Uh, det är aldrig min ja. avsikt med någon chalant och så 30 sekunder senare i samma intervju så bara sa hon oh, nej. Då, då, då är det liksom så här. Vad tycker du om vänskapskorruptionen Vad fan det är hon frågar mig. Hon säger nej, det tycker jag inte. Kan du utveckla det? fråga reporter? Nej. Så ja. Jag tycker det är arrogant. Jag tycker det är en jävla idiotfråga Nej ut. Jag tycker det är klart rent. Det? Nu. Tänk, det är tänk, det. Om, tänk om det har gått ut på att hon ska skapa, visa ja, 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 vänskapskorruption. Så, alltså så. Ja. Så ja. så och och, och därför, vill, jag... därför vill hon inte utveckla det. Ja, ja visst absolut men det är, också, det är lik förbannat en jävla idiotfråga. Hon har sagt exakt, jag är emot det kan du utveckla det. Det är väl inte, frå inte frågan jag hade ställt. Jag nej, hade ställt men, frågan, ja, men har inte du just. Mm. Men det är, li, det är det det lite äh... samma moment som i det här med Annika, Vins som inte pedagogiskt kan förklara det mm, pengar skapas. Mm, det är just det just samma just sak just va. Det. Vill du utveckla det här med vänskapskorruption och så med, med, med just i ryggen på vad hon just har gjort? Nej, det, nej det tänker jag inte göra, nej. Det finns ingenting att säga. Ni lär bli varse helt enkelt. Ja. ja. Vad är arrogansen i det? liksom? Det är liksom inget arrogant alls. Hon är ju för fan mm. Mm. på det viset. Sen får jag ju säga liksom att nej men jag... Som så många gånger förut har jag bara dömt av dem liksom så att... Eh, jag menar, det Nicky och allt vad det är alltså. Jag orkar inte. Mm, nej, precis <laughs> alltså. Ja, du, eh, nu vi, jag vet inte hur det funkar nu med, på Facebook, hur stort det här kan vara, alltså, men vi, jag vet inte. Som sagt, Douglas inga. McGregor håller tal till svenska folket och, och mm. som sagt, eh, han vet var Poltava ligger, mm. helt säkert. Han vet att historien om det andra världskriget för skandinaviskt vidkommande måste skrivas om. Det vet mm. han också. Han har fullständigt klart för sig hur informationshanteringsdelen storlek ser ut som komponent i det moderna kriget. Helt säkert är det så. Och, och stå upp i kärnan. Förvisso, mm. men att stå upp i kärnan är inte riktigt samma sak som att gå och rösta. <laughs> Nej. <laughs> Nej. Nej, nej men sagt, det, det, det här är som sagt, det, det, vi har ingen konstitution, vi har ingen, mm. ja vad ska vi säga, alltså vi, vi det är så väsensskilt mm. i förhållande till det amerikanska systemet. Så att det liknar, alltså grunden är helt olika och, och vi kan inte komma ur det här med mindre och det, det här har gjort att omvärlden ser ut som det och vi kommer inte ur det här med mindre än att omvärlden är medveten om att det här försiggår. Och vi kan absolut göra allt vi kan och ska göra allt vi kan för, här på hemmaplan för att upplysa vår egen befolkning. Precis det. och Det var det jag var inne på lite förut, det med att vi har val här om två år. och vi mm. tur nu så får vi två år på oss att baska fram någonting som är värt att rösta på. Ja, så är det. Och om vi inte tar dem, den chansen, mm. ja då vet jag inte vad som händer. Det vet inte jag heller. Alltså. Och jag kan säga med en gång att jag är inte guppig på att bli inröstad på någonting mm. alltså Det är jag inte. Men... Om ingen annan vill göra, vad fan ska man göra? Ja, nej, det, är så, det, det, det är också såna här konstiga grejer. Alltså, demokrati, när det blir liksom... Eh, alltså USA är en republik, de flesta andra länder är republiker, det är inte så många idioter kvar på det här jorden, befolkningar som har gått och lurat på det här sättet som man har gjort på Skandinavien till exempel. Så är det. Så är det också. Och, och mm. vi behöver säkert hjälp att hantera den situationen i det här. Ja, Därför här, här, det. här sitter inte den djupa staten lösast till. <laughs> det är ju så. Men med det sagt så fan de är nog hyfsat jävla tuktade här också. Ja, för, um, ja. ja, vi får se. Ja. Helt utan hjälp är vi nog inte men det kan vi inte. Nej vara det är vi för. inte alltså. Att vi, ja. att vi tar ja. i oss, ja. i oss själva. Det är inget snack om Absolut så. alltså. Ja men eh, vad ska vi säga egentligen. Alltså, vem är det som kontrollerar det globala pedofilen. Har du inte pratat om det idag. Det är lika bra det kanske. Vem är det som ja. kontrollerar. Utan, vad, vad är de här nätverken. Skickar de brevduvor eller vad gör de liksom. Mm. Ja och, och, och ingen sätter stopp för det här. Det är ju konstigt alltså. Mm. Jätte. Ja kära vänner det här blir ju fantastiskt alltså vi är uppe i 2.50 Ja, ja men det har ju varit ja. härligt. Och vi, ja, du vet när, du vad i börjar oktober. Ja precis alltså. Ja ja, ja det, det kommer inte bli mindre helt säkert men mm. ja. Vi får ta det i delar. Ja del, nu jag del, del, Ja det är jag också. Mm. Ja kära vänner. vi... Tackar för visat intresse för och de som orkar stå ut med så här mycket. Alltså. Ja, de som pallar det ja. mm. Vi tycker ni är en fantastisk samling människor. En växande ja. samling människor dessutom. En folkrörelse. Mm. Vi önskar er en trevlig måndagskväll så hörs vi senast på onsdag. Absolut. Tjingeling.